Ja, då är vi i inspelningsläge helt enkelt. Conny han har mellanläge idag. Han är lite trött av solen i Karlstad eller möjligen kanske av ja, ihärdiga språngmarscher med medeltung packning alltså. Han är ju i terrängen nu, långt ute i terrängen alltså. Okay. Ja. Mm. ja, så är det ibland. Och jag det, med? det kommer du alldeles säkert att göra, kära du. Det, ja. Och alltså, det... det, det håller mer för det här helt enkelt, sånt där, ja. sånt där, den typen av krut alltså. <laughs> Så är det... Fan, ja, det. är bara att Det tar på kraften att vara i den här För han sover på soffor och flänga. Ja, det kan man ju ja. försöka undvika. Är det. Det mm. Ja. Mm. idag är det måndag i alla fall. Ja, det är en ny vecka och allting. Det är ju fantastiskt måste jag säga. Och mm. det här börjar ju på ett sätt som ja, inte vet jag alltså. Det har vi aldrig sett förut, men nu jävlar alltså. Nu jävlar alltså. Ja. Ja, det blir händelserikt. Det lackar mot jul. Ja, det gör ju det alltså. Ja, det, det är fantastiskt. Det. det är fantastiskt. Ja, ny vecka. Det är måndag och det är dags för ett måndags. Mm. Ja, otroligt. Ja, det är den 20 i elfte. 2023. Mm. För de som tycker att det är ganska viktigt med de här tidsstämplarna också. Och det är det. det är det. Det kan vara bra med ett annat mm. efterhand. Så det är de mysen lite. Ja. Och först som sist så tackar vi naturligtvis för vad ni är. Mm. Med oss på det här folkbildningsprojektet. Mm. Tack för går på Swish och på Patreon. Tack för att ni fördjupar er på KarlNorberg.se och tack för att ni hakar på Telegram-tjänsten. Det är mycket saker som kommer klara nu och det kommer klara med en jävla hastighet. Så är det också. Ja, det går liksom ihop ordentligt nu och det börjar ju tidigare med Aftonbladet, sen följer då Dagens Nyheter upp med en liten Ja jättespeciell Väldigt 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 speciell. Oj vad det låter hos dig. Ja de håller på med byggnadsställningar runt huset. Jag vet inte om det mycket. Det blir lite barrande och så ibland. Jaha. Ja. Då är det. Står det för jävligt så får jag koppla ur helt enkelt. Ja. Ja. ja nu går det alltså ihop. Så det jävla räcker och blir över. Mm. Och en herr Joakim Kuylenstierna, VD på Fast dator. Jag tänker, kulenskärna var inte det i Sven den här, vad heter det, Hederbeborna, hette de Kuylenstierna? Jag minns inte riktigt men jag tror det var så ändå. Han misstänks i alla fall ha för utpressning av personer med kopplingar till, eh... ja... <laughs> The Mössa! The Mössa liksom! <laughs> <laughs> ja, kolla nu, han viftar på svansen också. Det är ingen Nävena. svans, det är en luden <laughs> Och den långa ludna svansen, ja. just det. Mm. Ja, kriminella nätverket Foxtrot. Är en utreds av Riksenheten mot internationell och organiserad brottslighet, RIO. Ja, det är nästan lite Rio Bravo med John Wayne över också tror jag. Vi tar hotet på största allvar och har vidtagit åtgärder för att öka säkerheten kring vissa anställda, säger Björn Rosengren, ordförande i bolaget. För är ett investmentbolag som specialiserat sig på fastighetssektorn. I styrelsen som leds av Björn Rosengren sitter bland andra för detta stats och Carl Bildt också, styrelseproffsen Jacqueline Vinberg och Mats Lumber. Just nu går det sådär. Hela fastighetsbranschen blöder. Enligt den senaste kvartalsrapporten landade fastator på ett minus på 137 miljoner. I början av november har vi den klassiska Åregården för drygt 76 miljoner. Eh, försäljningen skedde inte utan vemod enligt ett uttalande från VD Joakim Kuylenstierna. No. Man kan säga lite grann att, att Stockholms byråkratin flyttade därmed ut ur Åre. Mm. Vilket kommer innebära ett otroligt förändrat klimat alltså till glädje för Greta Thunberg då, främst naturligtvis. Kanske även för orborna vem vet på sikt? Den 6 oktober i år fick Joakim Kylenskärna enligt en polisanmälan som DJ tagit del av flera hot skickade till sig via den krypterade meddelandetjänsten WhatsApp. Han uppmanades att betala ut en påstådd skuld på 100 miljoner kronor till en okänd person. Minst ett av meddelarna ska ha bestått av en bild på sprängmedel. Det är lite grann samma stil som den där som ha, lina, ja, som, som hade 100, för 100 man. miljoner. Ja, eller hur? Mm. Det det. 100 miljoner och dåliga bilder liksom. Mm. Ja. Det, det är liksom en standardtaxa där. Mm. Ja, det Mm. Den 10 oktober blev en av Kullenstiernas kollegor förföljd av en bil när han lämnade sitt hem. väl kollegan som Kullenstierna fotograferades av männen som förföljde dem. Kollegan lyckades fotografera bilen, något som sedan ledde till att bilen stoppades och två personer kunde gripas. En av dem var efterlyst och sitter numera häktad för grovt rån. Det har ännu inte delvis misstanke om hot och utpressning i ärendet. Männen, en är 24 och 20 årig och 20-åring, är av polisen kopplade till Vårbynätverket som i sin tur leder sig med Rava Majids nätverk Foxtrot. Hoten och utpressningen polisanmäldes först efter den andra incidenten den 10 oktober. Eh, vi ser oerhört allvarligt på det som har hänt och har vidtagit de säkerhetsåtgärder som krävs. Mer eh, kan jag inte säga, säger Björn Rosengren, styrelseordförande i Fastator. Joakim Kylenskärna, VD för startor, han vill dock, inte, vill dock understryka att det utpressningshot som nu är polisanmält har riktats mot en enskild medarbe medarbetare, inte mot bolaget. Den utpekade målsägaren Joakim Kylenskärna hänvisar till Björn Rosengren. Jag har inga som helst kommentarer, säger han till DN. Enligt DNs källor har då Kylenskärna själv, på fråga från polisen, kopplat utpressningen till det faktum att han har haft affärer med en nära släkting till den misstänkte kokainsmugglaren Jonas Falk. Jaha, titta där, det är han ja. Är han med segelbåten där ja. Där dök han upp igen ja. Ja, där dök han upp igen ja. Falk det är dömdes till 18 års fängelse i Sveriges största narkotikamål kappade, eh, kallat Operation Playa under rättegången 2012 menar åklagaren att 27 miljoner från narkotikavinsterna investeras i fastighetsbolaget Skälsö som Kylenskärna ägde. Enligt åklagarna ska en kvinna från Schweiz ha agerat på uppdrag av Falks släkting när hon köpte 26 procent av aktierna i bolaget. Ja, det är inte det enda vi har pratat om i de där sammanhangen. Vi har pratat lite grann om eh, faktiskt någonting som har med Carl Bildt att göra, en kompis till honom, den salig hädangång. Nej. Busser. Generalöverläkaren Bosse Rybeck oh. Han satt ju i styrelsen på till exempel ett sånt här bolag, vet jag bestämt, som hette Mineralinvest. Det handlade om utvinningskoncessioner. Vad nu han som världens främsta krigskirurg kunde ha med den saken att göra. Men han var väl intresserad av att tjäna en kanske. Nej, det kanske han kan ha varit. Det kan man ja, ja. Och eftersom han ändå så att säga, förekom i en massa andra utredningar i olika sammanhang, mest i en sorts sammanhang faktiskt. Det var mera, det hade lite mer med krigskirurgi att göra kan man säga. Mm. Det kan man säga. Om man det kan man säga, det kan man säga ja. Mm. För, för de här brotten med människohandel och handel med organ och såna grejer. Det verkar ju nästan alltid dyka upp i samband med konfliktzoner. ja, ja mm. Och det var ju han hemma på i alla fall så och lappa ihop alla som blev skjutna. Mm. Ja, sen om man gjorde det det vet jag inte. Det vet inte jag det. heller. Nej. Jag att det skulle Han gjort. Han ha gjort. Man kunde också gjort annat om han ville det, så det var bra med det. Är det ja. ja. Och, och som sagt enligt åklagarna ska en kvinna från Schweiz ha agerat på uppdrag av Jonas Falks släkting när hon köpte 26% av aktierna i bolaget. Det är mycket med det här med aktier och kontroll och sånt där nu. Joakim Kuylenstierna misstänktes, inte för något brott i sammanhanget, men varnades av åklagaren Hans-Jörgen Hanström för att betala ut pengarna då hon i så fall skulle kunna bli misstänkt för penningtvätt. Eh, Björn J. Rosengren är styrelseordförande för Fasta han bekräftar att en medarbetare i bolaget är utsatts för utpressning och att man tar situationen på stort allvar. Enligt Dagens Nyheters uppgifter leds utpressningen av Anna Strå att åklagare vid Riksenheten mot internationell och organiserad brottslighet i Rio. Hon vill inte uttala sig om det finns en pågående utredning eller inte, tänka sig. På måndagen publicerade Aftonbladet uppgifter om att Joakim Kylenskärna i ett inspelat samtal från 2009 berättade för en svensk affärsbekant i Schweiz hur man kan lägga upp olika bolagsstrukturer för att göra det möjligt att hantera stora mängder kontanter utomlands. I, i samtalen som Aftonbladet redogör för ord för ord beskriver han hur han tänkt hjälpa Jonas Falk. I Aftonbladet säger Joakim Kylenskärna att det är bullshit. Det <gården> är klart han säger, oh. ja, kan vandras, ja. oh. Kläcker han inte ur sig något också? Oh. Att man stoppar in politiker för att komma lättare? Jo, han gör ju det. Det oh. inte här, men mm. mm, det stod Det stod i Strax innan lunch på måndag publicerade eh, Fastators styrelse ett pressmeddelande där man kommenterade de här uppgifterna som Aftonbladet publicerat. Uppgifter som kommer att och från den nyutgivna boken Operation Playa Krokainets väg till Sverige, skriven av journalisten och författaren Richard Andersson. Fast styrelse ser extremt allvarligt på informationen och nu ska man tillsätta en intern utredning, i obero, naturligtvis, med hjälp av oberoende advokat Björn Wendelby från Harvest eh, advokatbyrå Harvest, vad heter det? Organ Harvesting? Ja, harvest är ju skörd. Ja, jag tänkte organ Harvesting kanske, kommer ja, in just. där då. Ja. Ja, det tillvägagångssätt som återges i Aftonbladets artikel vore olagligt och på inte ett sätt förenligt med hur vi bedriver vår verksamhet, skriver styrelseordföranden Rosengren och fortsätter skulle utredningen komma fram till att det föreligger något olagligt i Joakim Kylens stjärnas förehavande kopplat till hans engagemang i Fastator kommer det att hanteras. Resultatet av utredningen kommer att delges marknaden. Om det är polisanmäls utpressningsförsök uttalar sig inte Fastators styrelse om. Ja, man kan ju misstänka att eh, narkotikavinster skulle kunna återinvesteras på det här sättet. Detta, ungefär som det visade sig att det var med ja, investeringarna i Mineralinvest va, som kom från samma faktiskt. Jo Jonas, Lärksamhet. numera Falk, för detta Oredsson. Mm. Konstigt det där. Konstigt. Ja. Ja, han behöver nog bara hålla sig undan lite tror jag. Sen är han nog en fri man. Har jag en känsla av. Jag tror han har samarbetat rätt ordentligt med den sida man bör samarbeta med i de här lägena definitivt. Det får vi hoppas. Att han jag, jag, att han har gjort det. Ja, men det är mm. jag nästan säker på faktiskt. Ja, ja. faktiskt också. Ja. Samtidigt tror man kan det pågår en jättestor rättegång i Italien. Han har hållit på sedan 2021. Mm. Kokain. Mm, just jättestor det. kokain... Mm. Just det, det gör det. Och Italien har de lite annat också, det ja. gäller vårfusk i om vi kommer dit. Ja. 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 Det är mycket kokain nu. Ja men det är ju det och det är mycket ja, ra ja. Rava. Det är mycket Rava och det är mycket kokain. Ja. Nu börjar ja. det bli företag och företagsledare och poliser. Ja. Mm. Avlyssnade samtal avslöjade att Kulenstierna förklarade hur företag kunde använda Används för att hantera stora mängder kontanter utomlands och skicka luftfakturer för att tvätta pengar. Mm. Mm. Och det, det, det skriver Kulenstierna i bullshit. Ja. Jag vet ju inte hur är det är med det här? Nej. Nej. <laughs> men vi har tagit upp det ett par år ändå alltså. Ja jo, jo men det är ju bara för att vi inte vet. Hade vi vetat det. Det är bara för att vi, vi inte har något annat att det. säga. Så faktiskt. Ja, men så är det ju. Mest för att göra oss intressanta. Ja lite grann så. Mm. Ja. <laughs> ja och det är väl som sagt hög tid då att börja som vi brukar när då allt blir ett i det här och då är det naturligtvis inte bättre än att Sundsvalls tidning följer på i de här ystra danserna och, och Det kommer ju uppgifter att Putins vän, som han tros fortfarande kontrollera om behandlar Sundsvallsoligarken i Paska med andra ord. Och, och, och det verkar ju kulminera här på något konstigt vis där också. Alltså. Och mm. Hur var det med den här pennan nu som, som han snodde? Eh, mitt under inspelad, eh, ja hur man nu ska uttrycka det som, det var bra med den här vännen. Ja det var väl det som man kan säga. så, det var väl så uppenbart en regisserad scen som det egentligen gick att komma och lika förbannat så såg man inte det från början. Nej, jag tänkte ju säga mm. det är, När man tittar på den idag så är det lite pinsamt om att man inte... Men igen nu! Ja, lite grann. Det är illa riggat utan då. men fine. Ja. Ja. Det tog ett tåg innan man förstod. Ja men så alltså. Och ja... Vad sa Sergej Lavrov, kommer du ihåg det? På den här presskonferensen. Med Ann faktiskt, han hoppades, och kommit inte goda ordagrant, han, han förväntade sig va? Han förväntade sig till och med ja, att ja. Sverige inte skulle ställa till några större problem eller det gäller Kubala. Nej de skulle, de skulle vara behjälpliga och... till och med. Ja, ja det sa han ju. Mm. Och då kommer mm. ju frågan har har Oleg Deripaska mutat någon? Ja han har i alla fall gett bidrag så kan man ju säga, man vet ju att mitt universitetet på Eosundsvall. Alltså, det... Muta mut är ett så starkt ord. Vi ser ja, det. ja. Giffarna har väl fått sig en släng av... Sl... Undra om Skifu och hade någonting med, sk... med Giffarna att göra tro? Det undrar du inte för det vet du. <laughs> ja men sådär kanske. Ja. Och Nu kommer alltså uppgifter. Putins vänt tros fortfarande kontrollera Kubal den 20 november. <laughs> Alltså idag då, 2023-05-00, Sundsvalls De liksom gick rakt in på jobbet och tryckte iväg den här alltså. Det var som man sen, säger förberett alltså. Ja, och sen står det så här Officiellt drog han för att undvika sanktioner och hot nedläggning av Kubal. Vet du vad, jag vet en annan familj som har hållit på så i generationer. så. Med sådana saker, ja. Jaha. Det gör jag faktiskt. Ja. Vad kanske nu, det kan kanske, det. kanske ja, man har märkt eller upptäckt det från exempelvis rysk eller kinesisk eller ja, för all del amerikansk sida eller kanske rent av turkisk sida. Mm. Kanske går igen? Ja men eller hur, är det inte så mm. konstigt? Och då kan det sitta en sur förgylld gris och yoga bäst svin. han vill. <laughs> <laughs> och, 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 och. Den kan de yoga, kan yoga bäst den vill. Frågan är hur sura de är? Hur... Det är de inte längre. Det lär har gått över för decennium sedan kanske. De kanske var sura en gång i tiden men nu är... ja, har de inte smält det nu så det vet jag inte. Ja. ja, nu kommer i alla fall då nya uppgifter om den ryska oligarken Oleg Deripaska. Om att han har fortsatt grepp om smältverket i Sundsvall. Det är ingen åsikt, det är bara att räkna, säger författaren och ekonomijournalisten Knut Heinz Rognrud. Nej, men kom igen, En ekonomijournalist, Knut Heinz, Rognrud. Så säger att det bara räknar räkna och han har inte lyckats räkna ut att det är med. Nej, äh, äh, men det är, det är en annan fråga. Ja. Oleg hade suttit i möte med Vladimir Putin samma dag som han 2006 avslöjade Rusals köp av smältverket i Sundsvall och han sägs ha rört sig i stan och köpt hempizza på pizzeria Ciao på Nygatan. Ja, den ryska kopplingen har legat som ett mörkt moln över Kubal, Kubal sedan 2018. Först till följd av amerikanska sanktioner och nu senast till följd av kriget i Ukraina. Det är fem år sedan den akuta krisen löstes genom att oligarken och mångmiljardären Oleg Deripaska minskade sitt ägarinflytande över Kubal och drog, och drog sig ur majoritetsägarkontrollen. Nu ifrågasätts eh, emellertid om det verkligen har skett Flera källor som Sundsvalls Tidning har varit i kontakt med hävdar att det fortfarande är Oleg Deripaska som styr smältverket i Sundsvall och att ägarförhållandena bara, ja förändringarna bara skett på pappret. Nej Art of <laughs> Ja, vi rotade i där, men eftersom vi saknar egna utredningsmöjligheter kunde vi inte gå till botten med ägarförhållandena. Vem bestämmer här? Åsikterna går isär. Så sent som förra året uppfattade, eller fattade Energimyndigheten två drastiska beslut utifrån upptäckten att den ryska oligarken fortfarande var registrerad hos Bolagsverket som bolagets verkliga huvudman. Officiellt skulle han ha dragit sig ur redan 2018, men fanns alltså kvar. Energimyndigheten ansåg att det var ett brott mot sanktionsbestämmelserna bestämmelserna och gick så långt så att de spärrade Kubals konto för handel med utsläppsrätter och satte stopp för ett redan beviljat investeringsstöd på drygt 72 miljoner kronor. Vi rotade i det där, men eftersom vi saknade egna utredningsmöjligheter kunde vi inte gå till botten med förhållanden. Vi kunde inte bevisa något, men sa också att om det skulle komma in i uppgifter så kan vi öppna upp ärendet på nytt, säger Richard Fävre, jurist vid Energimyndigheten. Förra året gick Kubal med vinst, men fallande aluminiumpriser har förändrat läget. I år går smältverket med förlust. Kubal satte advokatbyrån Westerberg &ampbsp, som företrädde Deripaskas intressen i ett annat jättemål i Sverige, på att överklaga Energimyndighetens beslut till Förvaltningsrätten i Linköping. Kort... Eh... Där efteråt avregistrerade sig Daripaska som huvudman utan att någon sattes i hans ställe vilket ledde till att Energimyndighetens beslut förklarades ogiltiga. Jag har den informationen att han saknar inflytande eftersom han inte har aktiemajoritet. Däremot fick Kubal rätt till ett statligt investeringsstöd på 36 miljoner kronor nästa år och ytterligare 35 miljoner året därpå. Kubals nytillträdde VD Mats Andersson tidigare höst efterträdde han Alexander Bol Belotelov som återvände till Ryssland. Alltså. Och De här investeringarna är fortsatt aktuella och, och att det var ett förbeseende att Oleg Deripaska inte avregistreras som huvudman redan 2018. Alltså när det gäller frågor om hans inflytande nu Kubal får jag hänvisa till våra ryska ägare. Jag har den informationen att han saknar inflytande eftersom han inte har aktiemajoritet. Alltså. Här går alltså uppfatt uppfattningarna isär. Enligt journalisten och författaren Knut Kainz det är det i praktiken Olle Deripaska som fortfarande har avgörande inflytandet över Kubal vid ett komplicerat upplägg som omfattar barn, släktingar, vänner och stiftelser? Eh, den här Rognirud, Han det Är jag... det är verkligen Deripaska som beskriver det? Jag tycker... ja, ja, visst alltså. ja. Ja, Det är bara att räkna hur, hur som helst här då och, och ja, Rognirud, han tr tror ju faktiskt på det där som Ja vad ska vi säga ungefär som Bill Browder säger då att Vladimir Putin är, ja om vi säger som mm. så, världens rikaste människa. Mm. Ja, det, ja, Plus planetens par ja. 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 Och Bill Browder med allt vad det innebär och han var han som anmälde Swedbank för penningtvätt. Och... Det var han ja. Så ja och det var han som skapade magnitskij så ryska oligarkers tillgångar kunde frysas utomlands. Ja. Så är det ju. Ja så är det ju. Så är det ju. Så är det ju. Ja. Han har förvisso minskat sitt ägande till under 50 i ägarbolagen men granskar man vilka som fick aktier på hans bekostnad så finner man att det är alltid han som finns i bakgrunden. Alla tecken tyder på det ser ånger ut. Jaha. Ja, men det är väl inte olagligt. Nej. Det är väl precis som du säger. Det finns väl andra som har gjort så. Det finns väl andra som har blivit så på det sättet bra mycket ja. längre om man det det. Det är baska, ja. det inte sagt kanske att jag tycker det är rätt. Det är inte bara så här liksom. Men, ja. mm. I sin bok Sunds med... sundsvalls här har vi tagit upp förut alltså, mm. så, så har Rognerud utrett ägarförhållanden och hävdar att Oleg Deripaska, Deripaska fortfarande styr alltså. I sin Augustnominerade bok Sundsvalls-origarken, det är ju en fantastisk grej. Och, och, i huvudpersonen är en av världens rikaste men god för 25 miljarder som i en år beskyllt för att byggt upp sitt Rysslandsbaserade aluminiumimperium, Russal, tredje störst i världen på våld och maffiametoder. Kubal köpte han upp 2007. Det är ungefär när man börjar tappa upp eller tappa bort Såna här uh, tips som kommer in till Sundsvalls tidning och kommunen också. Just Det, just det. det är ungefär samma tid Ja det det är är. Det är konstigt. Ja, mm. ja. faktiskt. Alltså. Och våld och maffiametoder. 11 och... ja. år senare, 18, alltså, drog snarare åt när Oleg Deripaska blev föremål för amerikanska sanktioner. Kubal hotades av nedläggning och efter förhandlingar med inblandning av såväl amerikanska som svenska myndigheter blev lösningen att den ryska oligarken skulle minska sitt ägande. Granskar man vilka som fick aktier så ja, finner man att det alltid i han i bakgrunden. I alla fall då. Och Kubal har nära 500 anställda, bolaget omsätter 3 miljarder och redovisar en vinst på nära 170 miljoner förra året. Frågan är vem som har det beslutande inflytandet över smältverkets framtid. Efter Ukraina krigets utbrott aktualiseras frågan på nytt och det var då Energimyndigheten upptäckte det Deripaska fortfarande vara kvar som officiell huvudman. Och eh, Det här är spel för gallerierna hävdar då Rognerud och det har man varit medveten om i såväl Sverige som i USA och som iscensattes för att rädda den internationella aluminiumbranschen, säger Ja oh. Smältvärdet ägs alltså av Rusal som i sin tur ägs av moderbolaget Plus Group som i sin tur ägs till 44,95 procent av Deripaska. Det här går då också att läsa till Kubals årsredovisning för fjolåret. Men Rognerud har gått steg längre. En kartläggning av ägarförhållandena för 19 visar att Olle Deripaskas barn ägde 3,42 av aktierna. Hans välgörenhetsstiftelse ytterligare 3 Vidare äger han hans tidigare fru Polina och svärfar 6,75 av bolaget. Sammantaget så blir det 58,12 procent. Man har gett den här en, en plusgruppen möjlighet att kommentera det, men de har inte återkommit. Och jag vet inte vad man ska säga. Det verkar ju som att det här är planlagt för länge, länge, länge sedan. Ja, då. det kan man lugnt säga. Nu. Ja, och det ska Tack spelas du. upp precis som det gör också. Ja. Det är konstigt. Och det, och det kommer mera. Ja. Och sen finns det tre bilder här och, och nu är vi naturligtvis lä, ledsna att göra somliga besviknar. men det här med abolition var ju uppe redan då 2019. De där när ASAP Rocky var här. Oh. Ja. Och det kände ju då Robert till och till. Och det kände man dessutom in, till innan då. på något mm. konstigt. Det gör ju att hela den här ASAP Rocky-grejen verkar vara någon form av teaterstycke. För att skapa någon form av publikreaktion alltså. Ja oh, man kan väl säga så här nu några år senare att allt vi såg då om det, vi behöver nog inte ta tillbaka så mycket. Inte så många bokstäver alls tror jag, jag har räknat att inte en enda skulle jag säga. Ungefär så då. Ja, konstigt och då, som fan då, det då, alltså. var vi så? Om det så. Ja, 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 ja. Men jag tänker att Robert O'Brien kommer hit och säger att det här handlar om det svenska rättssystemet. Ja. Och nu några Och, senare, och i Dagens så, Nyheter kommer, kommer det... där. Donald Trump försökte visa Block i fri, Sverige. Och det där med abolition hade de letat upp och läst på om så vi fick argumentera och stå upp för våra svenska principer, säger Daniel Ström som är skäl, skäligen misstänkt i det här sammanhanget för att spela teater, han också. absolut. Han har det, en meritlista som är bedövande helt enkelt. Alltså, mm. Den står inte Petra Lund särskilt Ja, långt efter. Och, och Donald Trump han talade ju om det här uh, Very Talented. Uh, Prime Mister. Mister, ja, Prime well, minister. Very Talented Mr. Ripley sa vi då. Mm. Uh. Mm. Och, och det verkar ju... Nyser du? Nej, det är någon annan som nyser. ja det är det jag. Lägenhetens innehavare är här också. Uh -huh. det ger sig ja. Och, och sen har vi då alltså den här uh, försvarsunderrättelsedomstolen som Daniel Ström numera är chef för. Och han har ju en gedigen meritlista helt enkelt. Mm. Ja. ja, och det är bra. Ja, jag undrar om de är med här. Om de inte är det så ligger vi fan dåligt Då ligger nu vi riktigt det... jävla ja, dåligt till. Nu måste hela. det komma in folk här som Petra till exempel, kanske den här Daniel då. Ja, annars är det fan lite kört. Sure. Då är det lite svårt, ja. Ja. Och så och... Det måste finnas i det här landet också. Alltså. Och eftersom vi befinner oss i Sverige så måste vi gå lite från högt till lågt och lågt till högt. så där alltså. Vi måste mm. ta lite ytterkurvor hela tiden. Och i veckan har ju den här Patrik lats. misstänkta sexköp varit en stor nyhet. Och mm. ja, och det här är ingen mindre än då Gnö, gnölmödesen Alex Schulman. Ja. Som... Men det är klart, varför inte ja. för att det Tar det Ante och skriver man sånt? Absolut. Ja. Och han tycker det här är fantastiskt att följa turerna, ja, i, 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 kring det här Patrik Sommerlas misstänkta sexköp och drottningens brorson är ju som en figur hämtad ur en komedi alltså. Och en, dessutom en Ulf Malmros-komedi drar han till mig. Det är knäppt, lite förhåll förhöjt, spårat och en massa garv. Jag vet, jag, jag vet att ärendet är allvarligt och eventuella sex köper ingenting att skratta åt överhuvudtaget. Men hur ska man annars reagera? Vilken historia, vilka karaktärer, så knäppa saker alla säger. Nej men kära du, jag, jag är här för demensutbrett utpris drottningen Patrik Sommerlaths faster när hon under en prisutdelning för Alzheimerforskning får frågor om vad hon tror att brorsonen håller på med hos Tajmasösen. och Det markerar nog själva kulmen på flera dagars märkliga krumbukter från kungapar. Så fort en kung eller drottning visar sig under veckan har frågor om Sommerlaths kommit och varje gång går det som ett förfärat sus bland följet. Hovets alla marskalkar och, och hovnarrar som kommer pilande för att minska risken för fler frågor och, och förfärat mummel nej, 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 hörs i sidenkulisserna. Ja. Det är nästan design att få alltså. Ja det är ju nästan det. Alltså, hade det varit verklighet så hade väl en normalt fungerande drottning svarat nej vet du vad jag, jag kan inte svara för honom. Det är, jag är inte han alltså. Men nu har vi en Ulf Malmros-film och drottningen är här för demens och, och, och skyndar iväg i följd av marskalkarna. Patrik Sommerlath själv höll sig borta. Misstänkt utav bara helvete för att ha besökt den massagesalongen som i, i, polisen i själva verket betraktar som en bordell där han betalar först 250 kronor för massage och, och sen 100, kronor, 100 eller 1000 kronor för något annat. Polisen undrade vad och åklagaren ville delge honom en stämningsansökan men han gick plötsligt inte att nå. Polisen sökte honom överallt men han verkade helt enkelt ha schappat. Gömde han sig på Drottningholms slott? Kungen eller drottningen vill absolut inte säga något. Hovnärarna motar bort journalisterna från uppfarten och, och, och dagarna gick. Brottet preskriberades och som att var fri. Ja, kunde ha varit allt. Historien kunde ha slutat där de fångade en räv en dag men räven gled ur näven. Då var det rävare igen alltså. Att så här. Ja. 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 Jag var likadant glad ändå, men gladast var nog gräven, ja. Oh. ja, ja, det enda han var säker på det var i alla fall att han inte hade köpt sex och det visste han säkert. Allt annat hade han glömt bort. kom inte ihåg någonting alltså. att fick kontakt med Svensk Damtidning och ville prata ut. Det var ingen samlad kungavän som tog till ordra. Vilken svada, vilket sanslöst pladder. Han var obetalbar alltså. Han pratade och pratade och, och förlåt mig men jag måste säga det, allt lät högst märkligt, varenda ord. Det var därför han var en så komisk figur, så perfekt i den här filmen. Han erkände nu att han har lämnat landet. Varför? Jo, för det var hans enda sätt att bli rentvådd, att vänta på en rätt. Gång skulle bara göra att folk misstänkte honom och dömde honom på förhand sa han. Så han avvek. Ja, hur var det ja, med det? Där? finns ju ingenting som skriker oskyldig så mycket som att schappa iväg från en rättegång. Nej, det enda vad han är säker på i de här sammanhangen är att han inte köpt sex. Det visste han är säkert. Allt annat hade han glömt bort nämligen. Ja, och, och, och det är klart att eh, den här Ulf Malms filmen skulle få ett lyckligt slut kanske. Att sommarna skulle glömma och, och glömma och till sist vandrade jag ut från intervju med Svensk Damtidning, helt olycklig, lycklig, ja fri alltså. Men vad är det egentligen om det handlar om ja, där det, tror du? Det det, alltså. Ja det handlar om flera, men en sak det absolut handlar om det är ju vår kära drottning här som är hårt engagerad i att motverka människohandel. Ja. Och nu mörkar hon alltså upp för sin släkting i två mm. På det verkar. Som ja. står åtalad för ja. är. Det det. Ja det är väldigt konstigt. Det, ja. Man kan väl säga tycker att det, jag får intrycket av att kungahusets dagar är räknade. Ja. Det verkar som det där ska bort. Ursäkta. Ja det, det verkar som det faktiskt. Du, mm. och, och, de ska få och, det och Det är ju lite konstigt det där med, med, för det blir ju lite rättsröt av det här, tycker du inte det? Där? <laughs> jo, ja. där har man varit med i ja. ett tag. Ja men eller hur? Ja, Rättsrötaffärerna, affärerna Pajby, mm. Torsten och ja, Din. Och det var det inte Svensk Damtidning eller Femina som tog upp det här med Karl uh, Gerhard och hans homosexualitet? Mm, det var här i mm. helgen ja. Mm. ja just och det var det. Även... Men det var inte någon affären Det finns ju två affärer. Keynes-affären. Och med det, är bara, det är bara att gå ut och Det står på Wikipedia. Så det är bara att rättslöta affärerna räcker. Det är enda, enda, enda alltså. sökord. Och bloggen går lätt att hitta det på också. Bloggen går fint allt som allt. Det här har vi tjatat om i många, många år alltså. Och, och där har vi ju den här detaljen med abolition. För tidigare var det kungen. Mm. Men, men sen så vart det här på senare år någon form av ändring. Skulle inte du kunna tänka, men om de säger så här då. När var den här ändringen till, till att det blev regeringen som gav abolitionen? Det, blev den, det är, 2000... ja, det är ju ganska sent nu, jag kommer inte ihåg exakt. Men kan det ha att göra med att, eh, det, så att säga, det aktiva arbetet för att motverka den djupa staten gick in i ett mera utrikespolitiskt offensivt skede. Skulle jag nästan kunna säga att det var så. Det, det, det skulle det inte skitsvårt att det på det sättet. Det, är det, inte. Nej. det skulle på något vis bli mer komplicerat att bedriva verksamhet i Sverige på det samma vis som man alltid hade gjort till gagn för den här familjen som verkar utan att synas. Mm. Visst. Du, att de aldrig åkte fast därefter. Andra världskriget, det fanns mm. inte ens en... ingenting om det. Nej. Hur kan det komma sig i Sverige att det inte varit Kan det vara så att man kanske har så att säga lagt locket på big time kanske? Skulle kunna vara så. Grejen det, det kan vi inte veta. Eftersom Nej. med evolution så ingår tystnadsplikt. Inte bara tystnadsplikt, absolut tystnadsplikt. Mm. Mm. Så hur ska vi kunna veta det? Mm. Jag undrar om man upptäckt det från internationellt håll. I alla fall amerikanerna hade ju en... Det verkar ju så med tanke på... De, ha, de, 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 hade, de hade ju en eh, utrikesminister, som, eller säga, finansminister, som hette Morgenthau. Och, och Morgenthau mm. han ansåg att man inte skulle ta familjen Wallbergs ord för nominellt värde. Utan de skulle istället dömas utifrån ja, vad de hade gjort helt enkelt, ja. Det var mycket mer rimligt tyckte han. Då. Mm. Det är för jag förhållandet med. Ja. Och det är även från det hållet som det uttrycks då att eh, familjen Wallberg hade det kalla krigets uppkomst och tacka mer. Mm. Ja, sin välgång. Sin, borde vara mycket mer tacksam mot det än mot mm. deras förbättrade affärsmoral då, kan man säga. att mm som ja. Ja, Hans intryck verkar ha varit att deras affärsmoral förändrats lite nämnvärt efter andra världskriget. Det går ju inte gör under andra världskriget. Då har vi ju allt det här som det är det paska nu. Vi har läst. Ja. Det är art of cloaking, så Det, är mm. bara, det verkar på något vis, det går ju liksom ihop det här. Något så in i helvete. Något så ända in i helvete, ja precis. Det blir alltså. hårda klappar i jul. Ja. Jaha, är man en gullis eller knullis i Dagens Nyheter idag och ja. försöker... Ja men det kan man garva åt det där men det är lite mer allvarligt. Det är lite allvarligare än men... så det här alltså. Det visste ju redan då... Ja, han... Herr Tingsten, redaktören, han som själv bestämmer var de primitiva känslorna nu hör hemma. Folk har vetat det där länge, inte minst ja. de sociala ingenjörer. Nej det är ju det alltså. Så frågan är... Vad är egentligen för någon, Vad är det för någonting som har bäring på verkligheten? Vi vet ju att de primidriva drifterna de eh, krävs för att eh, mänskligheten ska fortleva men kanske möjligen bör de begränsas. Det är ju de därför... bör nog inte odlas i excess i alla fall, det kan jag väl tycka. Nej, utan det kan ju vara så då liksom att man måste, de, måste hålla dem under uppsikt så att säga. Och... I det sammanhanget så handlar det om intellektuell, mm. logisk uppsikt. Ja. Mm. Annars dyker det upp någonting, då dyker de här sju dödssynderna upp. Och vi kommer ju tillbaka in på, på religionen i de här sammanhangen. Och det är ungefär som det här med äktenskapet och giftermål. Det, kommer inte det med, Ja, ja det, det är ju en ren ekonomisk företeelse. Ja. Alltså. En ren affärstransaktion i någon sammanhang. Ja. Mm. Och, och då kan man ju kanske välja då, eller, eller varför får man inte gifta sig med flera? Kan man, gör, kan man gifta sig med ett aktiebolag? <laughs> Många är ju gifta med sitt jobb men är... Va, Vad händer då om man om, om det säljer ut delar i aktiebolaget? Vad händer då? Är det prostitution då? Ja, det är en fan bra fråga. Mm. Jag undrar om de, någon har satt det här i system för att styra människors tankar och beteenden. Tror du det? men ja, Man tycker ju någon borde ha sagt något i så alltså. fall. Ja, man kan ju tycka det, men det har de inte gjort. Så. Eller så det kan ju också vara att folk faktiskt har sagt saker. Mm. Frågan blir ju då mm. det är någon som har lyssnat. Mm. Det är också men, men, det. Men, men, men man får väl säga så här, om man inte har fattat det här med de här primära driften om man måste äta, skita, sova, knulla och det här liksom. Mm. Ja. Då får man fundera lite på det tycker jag. Så kan man läsa en artikel, så kan man fundera lite på kanske om... Alltså... Relationen bör nog där, grundas på... Mer på sexuell attraktioner än på samma sak som Affär. kompisarna i hockeylaget affärsattraktion. eller affärsattraktion. Jag tror det är dumt att göra på det hållet. Jag tror oh, det straffar absolutely. sig på slutet. Oh. Eller förr eller senare kanske jag ska säga. Mm. Ah. Mm. Och det här, det här alltså, och, och är de verkligen så här tröga då? Katja Hultqvist här är hon så dum? Eller är det så, är, är det så här jag kanske, man, jävla, måste, man måste ta det här i delar? Mm. Somliga, somliga betingelser, här upp pratar vi om de primitiva känslornas förekomst och den roll som de spelar i vår omvärldsuppfattning. Ja, då kan, det, kanske man måste ta lite noggrant i... i... Det tycker jag med tanke på hur grundläggande de är för oss som människor. Ja, jag tror att det är bra. Alltså. Det kan absolut man ska ja. ha en medvetenhet om de ja. ja, det kan vara bra att ta det där delar. Jag tror att det kommer tillbaka ja. det här. Dessutom blir det ju som så alla är ju ganska överens om att även om du träffar det är världens absolut bästa sexpartner så som du har haft i hela ditt liv så att... Eh, mm. Kom igen, man kan inte hålla på och gänga 24 timmar, sju dagar i veckan, Nej. man måste ju kunna göra annat också. Ett, sånt för, ett förhållande som bara bygger på sexuell attraktion. Ja vet du vad och, och dessutom är det så här att den rent fysiska attraktionen så måste nog faktiskt ha lite hjälp på traven av lite själslig attraktion också. Den utvecklar man tillsammans från den grundläggande sexuella attraktionen. Det, det är nog en bra grej att komma ihåg också. Så det där knullis eller gullis, jag vet inte. Det handlar väl om att det väl låter precis som det handlar om att spela en melodi va, hela tiden. Mm -hmm. ja. Och så spelar man den melodin till man dör och går i mål och är jättelycklig. Men det, det, det är ju trots allt så att det, det är liksom variationen i intonation eller tempo, rytm, takt, alltså, så det är sådana saker som kommer att spela roll här, så måste båda vara då inom samma spann av våglängder alltså, i det här. Mm för kommunikationen. Men, men det här är, som sagt det här kan man inte ta allting på två minuter som jag håller på med nu, men det, i alla fall, alltså, man kan få sin uppfattning om var återbarkar i den delen när man börjar ta upp sådana här grejer. För det här verkar ju liksom, precis som kommentarerna skriver då, de reagerar programenligt då i, i de här sammanhangen och ja gud det gör något vettigt istället som att tänka liksom och så vidare och, och ja, det, det är ju liksom, det är ju så, reaktionen blir ju så, gud vad oviktigt och så vidare. Ja, ja, är ja, inte delar mm. helt fel med det här artikeln är väl till för att man ska tänka och ifrågasätta. Jo, jo, men om man nu menar jag så att men, pu ja, ja. publikt sett så blir det inte det resultat än och därför måste man ja. kanske ta det i de här. Mm tramsiga delar det är ingen idé, ingen idé att börja på våning åtta liksom. Nej, sen har du en annan jag för att begränsa sig så det går åt liksom. mm. Därför att hämningslösa excesser rotna alla jävla håll och kanter blir inte bra. Därför ska man begränsa sig. Ja. ja. men, det, men det, det kan man ju säga alltså och, och dessutom ja, det måste, man man ju, måste man ju säga så här. Vad är, vad är det mest lämpliga för den långsiktiga hållbarheten av utvecklingen? för samhället? Ja det är nog faktiskt individer som äger förmågan att begränsa sina egna drifter. Lite, ja? Ja, det, det, det är nog bra, alltså, jag tror... Som, som kan, som kan begränsa sitt, sitt behov av att springa runt och våldta till exempel. Ja, mm. jag tror att det är bra grejer. Ja, det hade bra om de kunnat hantera det och gå fan i det. Ja. Eller jaga ja. barn eller, och Ja. Och det är ju rätt mycket som styrs av ekonomi i det moderna samhället. Och, och, och det är rätt många relationer som påverkas av ekonomi och det har gått så långt så Gud instiftade äktenskapet my ass alltså. Det gjorde han inte alls. <laughs> han var nog inte gör blandat i det där. Och Han var fruktansvärt sent på bollen dessutom. Mm. Det var somliga som hade aktiebolag långt innan honom. Ja det fanns aktiebolag innan det kom. Ja. Vi ska gifta oss. Ja, ja. precis. <laughs> Jag menar alltså. kommer igen det går som en röd jävla tro inom mänsklighetens historia. Ja. Det där med att hålla på och gifta sig, till tillgångar och ja. så. Det finns fortfarande kulturer som gör det. Och vi gör det fortfarande igen. Titta på wellen, va? Mm. Ja, ja. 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 Men, ja. Men det är så att säga en skälslig avart för samhällets långsiktiga hållbarhet. Vi står ju vid vägs ände av ett sånt här system nu och ja, det är ju inte så bra liksom det som står för dörren om man säger så. ja det är ju bra det som står inför dörren. Ja, men det har inte med det här systemet att göra. Det har att göra med att det kommer något annat än det här systemet, så det är inte riktigt samma sak. Ja, i så fall kan man bara säga vi är ju där vi trots allt. Ja, så är det ju. Och jag menar, tycker man det är bra, om det mm. man. Jag tycker inte det. Mm. Ja, och nu kommer vi till en av de bärande kulisserna i det här och vi har ju pratat evigheter om... Vi skulle gärna käka middag med, med Stefan Ingves alltså och ja, han har ju uttryckt att direktionen närmar saknar förmåga till abstrakt tänkande. Och, och, men frågan är väl om det är riktigt rimligt att tro på att det skulle vara så in, ända in i helvete naiva och oförstående. Jag vet inte. Ja. Nej, nej det kan man nog inte tro. Det ja. stod ju också att han fick intern kritik men genomförde den då. Det kanske var ja. ja. som förstod att fan. <laughs> ja. Men det och, blev och, så man fick som man ville. Ja, det, jag vet inte. Det, det, det är liksom om Riksbanken var ett företag eller banken vara konkursmässig. Ja. Och, och hur, vi har ju sagt det, när han har gjort det här, hur vad han tänkt liksom? Och förstod han inte som hade förmåga till högre grad av abstrakt tänkande? För det var uppenbarligen så att han var väldigt ansedd internationellt också. Oh, ja. Ja. Och nu är i alla fall Riksbanken konkursmässig om det var ett vanligt företag då. Och Eh, ja, den sa ju här för, en vecka, för någon vecka sedan att han skulle behöva be riksdagen om 80 miljarder nytt kapital från staten då. En exceptionell åtgärd i bankens flera hundra år långa historia, kan man ju säga. Och han ville ju inte kritisera Ingves för detta heller. Äh, alltså, han, äh. han såg ju något om att ja, har man all information så gör man mm. andra beslut. Ja, och det kan ju vara så att eh, Nisse hade information om situationen i olika bolagsstrukturer. Kopplingarna till internationell terrorism härskar genom söndring på ett globalt plan. och Då blir det här lite annorlunda. Mm. Det trodde jag väl inte börja men nu kan jag väl säga att jag tror Ingves kommer hamna på rätt sida staketet. När det ja, jag tror han har varit där hela tiden faktiskt. Ja, men så. Ja, bak, får... Bakgrunden till den här situationen är i alla fall att Riksbanken de senaste åren har köpt svenska värdepapper, skuldsedlar, alltså IOU lappar, som i filmen Dum Dummare, ja, i en omfattning som saknar motstycke. Så, som mest uppgick innehavet av svenska obligationer till nästan 1000 miljarder kronor. Dagens Nyheter har granskat obligationsköpen och de underlag som låg till grund för besluten. Eh, åren 2015-2022 gjorde Riksbanken förluster på sammanlagt cirka 59 miljarder kronor och dessa kan uppskattningsvis 23 miljarder spåras till ett enskilt rambeslut. Riksbankens penningpolitiska möte 25 november 2020. Där beslutades att värdepappersköpen skulle utökas från 500 upp till 700 miljarder. Perioden för köpen skulle också förlängas fram till slutet av 2021. Det verkar som man visste liksom någonting här. Han visste både det ena och det andra och inte minst när han skulle avgå, det visste han. Mm. Köpen har delvis haft olika syften. Det ursprungliga motivet var att få fart på inflationen. Våren 2020 utökades köpen kraftigt för att begränsa pandemins effekter på svensk ekonomi. Varför var det? det var väl bara att höja priserna över hela ekonomin så gick ju inflationen upp. Ja. ja jag fattar inte vad problemet. Ja, men ja, ni, det här är för att folk ska tänka efter nu alltså. Mm. oh I efterhand har ekonomer kritiserat Riksbanken för att köpen borde varit mindre och avslutats tidigare. Men även inför, skull, inför beslutet ja, i november 2020 så fanns det många kritiska röster. Direktionen, Riksbankens ledning, alltså, var de där som inte är så bra på abstrakt tänkande, var splittrad. Två av fem ledamöter reserverade sig mot beslutet. Enligt flera källor som DN har intervjuat påpekade även experterna i Riksbankens egen tjänstemannaorganisation att köpen var Onödiga. De ansåg att penningpolitiken redan var tillräckligt expansiv. Vad var det fel att utökad värdepappersköpen. Vi förstod inte riktigt varför man skulle utöka programmet, säger Jesper Hansson, tidigare chef för den penningpolitiska avdelningen på Riksbanken. Eh, Jesper Hansson var fram till våras chef för avdelningen för penningpolitik på Riksbanken, den avdelning som tar fram underlag för penningpolitiska beslut. Borde inte han förstå det? Han verkar ha fått en sämre roll än Ingves. Ja, eller hur? Ja. Han deltog ofta på presskonferenser när Riksbankens penningpolitik presenterades sida vid sida med dåvarande riksbankschefen Stefan Ingves. Jag och mina närmaste medarbetare var överens om att effekten av fler köp var liten. Behovet av ytterligare köp var tveksamt. Vi förstod inte riktigt varför man ville utöka programmet, men han ställde sig inte upp och sa någonting då? Vad konstigt. Han mm. mm. kanske inte litar på så här Jag vet inte. Nej, inte var det uppenbart för direktionen att staben inte tyckte det var en god idé att utöka köpen? Ja, ja, det tycker jag. Vi var tydliga med att vi trodde att effekten skulle vara liten. Eh, vad är det här för någonting? Vi, vi, vi var tydliga med att vi trodde att då trodde. Sitter de bara och gissar och sen ser de vad som händer eller vad då? Eller finns det inga ja, sådana alltså, kopplingar alltså? Det ja, finns... Ingves har ju själv sagt att han är en estradör och schaman och väderprognosmakare ja, i sin ja. roll som Ja, Det finns så... alltså ingen mekanisk koppling. Det är inte man som att vrida man på en termostat som Marvin King nej. sa. Alltså. Nej. Ja, Nej, det verkar inte. inte vara så. Nej. Det var också uppenbart att vi inte hade tänkt lämna det som huvudförslag om de inte själva hade uttryckt tydliga signaler om att de ville ha det, säger Jesper Hansson. Ja, det verkar ju som att direktionen har suttit liksom med ett eh, hundalsband med taggarna inåt. Ja, men så. Det står väl nästan så va? Ja, man kan ju säga så, vad skulle du med en direktion till om de... Ja. Han stig, då. Ja. Bilden bekräftas av tidigare sekretessbelagda PowerPoint-presentationer som avdelningen för penningpolitik visade för direktionen inför beslutet i november 2020. Under rubriken “Stabens övergripande bedömning” står det eh, “redan beslutade åtgärder tillräckliga”. Ja, inte heller marknaden förväntar sig fler köp enligt presentationen. Endast en av fem banker i Riksbankens omvärldsbevakning trodde att köpen skulle utökas. Trots att Riksbankens tjänstemän tyckte det var en dålig tog de fram beräkningar som innebär utökade köp av värdepapper baserat på indikationer om att direktionen ville göra penningpolitiken mer expansiv. I ett alternativt scenario från staben togs ett förslag fram där utökade köp inte ingick. Stefan Ingves förstod att vi var skeptiska, men jag försökte inte övertyga honom. Det kändes inte som min roll. Men han var väl medveten om att jag och mina kollegor var skeptiska, säger Jesper Hansson. Ja... Vi, pres ja, vi, vi presenterade konsekvensanalyser där de positiva effekterna skulle bli väldigt små. Det är ju i princip en avrådan, men vi sa aldrig uttryckligen att vi avråder. Den modell vi har på Riksbanken är inte att komma med råd. Vi gör analyser av olika handlingsalternativ som vi bedömer vara relevanta och de som direktionen beställer. Men med facit i hand önskar jag att vi varit än mer tydliga, ännu tydligare. Mm. Riksbanken har, liksom andra centralbanker, inte som mål att göra vinst. Det behöver per definition inte vara ett problem att Riksbanken går med förlust. Det påverkar inte direkt förmågan att verka effektivt enligt centralbankens samarbetsorgan BIS, Bank of International Settlements, alltså. Ja även, ja, även 21 och 22 genomfördes fler köp, och det, men det är inte det stora beslutet från november 2020 som är det senaste övergripande beslutet om Riksbankens köpprogram. Det har alltså senare visat sig leda till miljardförluster. Ja, De värdepapper som Riksbanken har köpt har i huvudsak varit stats och bostadsobligationer med låg avkastning. <här> När räntorna stigit uppstår för Riksbankens, stor, Riksbankens del då, stora förluster. Värdet på de här sjunker alltså. Det blir högre avkastning på dem. Och då, då, är det relativt sett, då blir de här mindre värda som man har då. Jag hoppas att bostadsmarknaden inte bara kraschar här men... nu. Ja, det kan man ju kanske säga alltså. Och Riksbankens köp har finansierats med nyskapade pengar. Ja, det gör nästan alla köp faktiskt. Och den här ja, alltså, jag... skuldhandlingen jag bokförs alltså som en nominell monetär inlåning. Det är liksom hela primen ja. Ja. Och jag kommer fortfarande ihåg hur Stefan Ingberg stod i TV4 när skandemin började. Aha. Och sa att han kunde låna ut oändligt med pengar varje ja. vecka. Ja visst, det är väl inga problem. Så jag vet, vad fan, vad är problem. Varför har vi brist på pengar? Ja. Därför att om man gör det så faller förtroendet för hela systemet. Det är det. Så, så enkelt det. Ja. Sen, sen är det ju lite med räntekostnaderna. Ja men det kan du ju sätta till 0, jättelågt liksom. Ja men det blir ändå större. Ja men om det blir en krona större då får du ut tusen miljarder. Så, Aj, alltså. Men, men så. om man säger så här att räntefria lån utan återbetalningsskyldighet. Det kommer folk misstänka då så att Det är något lurt med det här alltså. Vi kan, vi kan ha blivit lurade och de håller på så länge de kan. Mm, det skulle det kunna bli så. Ja. ja, det går nog ganska lite, fort. Och, lite, ja, lite samma grej det här med medborgarlöner. De kan ju inte bara kasta in det. Men fan, har ni kunnat göra det jämt eller? Ja, men eller hur? Liksom. Ja. Ja. Det blir så, att det, det bygger på förtroende i grund och gott. Ja. Och det, det är klart att nu börjar det också visa sig att, att gå ihop så här. Mm -hmm. Det är ju liksom en oerhörd konvergens. Vi har det från det lilla till det stora och från det stora mm. till det lilla nu övergripande. Och lustigt nog så verkar det bli precis som vi har sagt och det kan ju möjligen bero på att vi har, om vi säger som att vi har tagit Inte så mycket en... förtroende för det. <laughs> Nej, så kan man ju säga, utan vi, vi har kanske tagit en lite annan utgångspunkt för betraktelsen av verkligheten i det här. Det ja, alltså när, många när det andra gör alltså. Ja. Ja. När förtroendet är naggat så bör man ifrågasätta och titta. på Ja, det. Det och, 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 och styrräntorna alltså på kort tid ökat från 0,4 eller 0 till 4 procent. alltså, det har negativt på, de effekt på de egna räntekostnaderna. Riksbanken har till skillnad från andra centralbanker köpt en stor mängd bostadsobligationer. De har köpt det alltså av bankerna då som lämnar ifrån sig sina ja, skulder då då. eller skuldsedlar. Sina tillgångar. Ja. ja just det, precis. Mm. <laughs> Sådana anses vara mer risk, riskfyllda än statsobligationer. Och statsobligationer är alltså det mest seniora kapitalet. På, det är inte mer äh, alltså. det är liksom, En stat kan ju inte gå i konkurs. De är så fina så, så det bara glänser. De. Ja, precis alltså. Mm. Ja. Absolut. Och bevakningen av Riksbankens förluster bygger på marknadsvärde enligt Vänta nu här. Disk. Jaha ja. Ja. Eh, där Nu kommer det bli problem här så jag. Jag har ont om diskutrymme på inspelningen. Vilken jävla toppen grej alltså. Aj då. Ja. Uh -huh. Ja det vet jag inte hur eh, man hanterar. Ja. Har du får disken förmodar jag på någonting. Ja. På. Nej men det får väl vara sådär alltså. Vi får se om det håller. Mm. Mm. Och eh, ja, hur som helst, de här beräkningarna av Riksbankens förluster bygger på marknadsvärdet enligt prisdata från Nordic Bond Pricing. Ja, och eh, Riksbanken har för närvarande negativt eget kapital och det, det är ju inte sånt man får ha på vanliga bolag. Alltså, men, äh, ja. vanliga bolag. Och, och, och då beräkningen ingår dock inte orealiserade vinster från guld och valutareserven. Och, eh, Ja, vad ska man säga? Och, och, och Dena har sökt eh, förre riksbankschefen en vecka nu, men han avböjde en intervju ett mail, Skriver han i dagsläget. Kommenterar jag inte det sig nuvarande eller tidigare penningpolitik. <laughs> det, äh, det, det är inte läge för de honom. Men det kommer nog. Äh, mm. Ja, det är väl lite så där halv det här skulle jag säga. Ja, ja, ja. Absolut. Det här har vi aldrig sett. Nej, Nej. och vi ska vara jävligt glada över att vi får se det för det betyder ja. att det här är på väg att plockas mm. bort under kontrollerade former som jag förstår. Det är ju trevligt. Mm. Men det betyder ju inte att det kommer att bli stökigt. Ja. Ja. ja, idag tre år senare står i alla fall Riksbanken inför en ovanlig situation. Den har för närvarande negativt eget kapital alltså. Och, och, ja, Det behöver inte vara ett problem för en centralbank men kan försämra möjligheten att själv finansiera sin verksamhet och det kan i sin tur påverka oberoendet till riksdagen och regeringen. Den låga efterfrågan i Sverige på kontanter utgör en försvårande omständighet för Riksbanken. Det klassiska sättet för en centralbank är annars att finansiera sig genom att tjäna pengar på att ha monopol på sedelutgivning. Denna möjlighet enligt vice riksbankschefen Martin Flodén begränsad i Sverige eftersom Riksbanken har en liten och minskande mängd sedlar. Ja, en lösning på det här är ju i alla fall att göra sedlar, det kan vi ju säga. Mm. Men då behöver man också få ut dem i... Ja, omplån, ja men typ ja. så ja. Ja. Mm. Ja. Men som sagt, det går ju med medborgarlön och så får man hämta ut kontanter helt enkelt. Det är ju inte mer än så alltså. mm. Ja, och det, det är liksom eh, någonting som man nog får tänka på i det här. att Det måste finnas en flora eller en fauna av olika betalningsmedel i det här. Men samtidigt så måste de här funktionerna hållas under kontroll av samhället. Det går alltså att, inte att enskilda vinstmaximeringsintressen får styra och ställa precis som de har gjort hittills. Det kommer gå åt helvete då alltså. Ja, då kommer det gå som det har gjort mm. Ingen annan kan säga något om det. Alltså det här systemet har gått åt helvete. Ja. Det är ju så. Ja. Ja det är lite udda får man nog säga. Faktiskt. Och Donald Trump han tackar alla Ja, Tangentblodskrigare. Ja, precis alltså. Ni är bättre och mycket mer briljanta än någon på Madison Avenue, alltså där reklambyråerna ja, ligger. Ja. Det finns ingen som ni och jag har hållit på ett tag faktiskt. Jag... Och det har runnit en del vatten under broarna så jag körde ut ledningen för Svenska styrkelyftebundet på 1990-talet genom att driva kampanj på nätet på olika klubbars hemsidor. De hade inte en jävla chans när väl årsmötet kom alltså. Det blev precis som jag ville. Ja. Och då fanns det ju inte plattformar och såna där grejer så det var ju ganska så enkelt alltså. Ja, och sen kom det lite av sådana här plattformsvis. Där man säger så här vid valet 2006 till exempel då stängde jag Socialdemokraternas varblogg genom ja, impertinenta frågor om Wallenberg och IG Farben och Socialdemokraterna och Torsten och Tin och ja allting med det här. Och det, det var ju kanske inte sådär jättelyckat. Så stängde jag LOs blogg också. Faktiskt. Mm. Det var inte så populärt alltid. Sen gick jag med i Socialdemokraterna och tänkte det här måste vara lätt. Det var inte så populärt det nej <laughs> Nej, det var ju inte det alltså. Mm. Men hur, så, en sak jag vi säga det är de här reklambyråerna som man tar upp. Det där är inte en av de minsta funktionerna för att hålla igång det här jävla spektaklet. Nej, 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 nej. Fy nej. fan vilken jävla hopplös bransch. Mm. Men vilka, vad är det för samhällsnytta som har kommit från reklambyråer? Ja, oh. det kan man fråga det är en fråga man kan fundera. Ja, det kan man göra. Kan man fundera lite på. Det? Mm. Kan man verkligen fundera på det. Mm. Ja och eh, sen kommer vi till Leonardo. Mm. Faktiskt. Det gör hamnar mm. i Italien. Ja. Pågår rättegångar där ja. Ja. Oh. Mm. <laughs> Faktiskt. Ja. Och Det finns svurna vittnesmål, skriftliga, mm. på samröret. Och Leonardo och Eriksson sitter i... Kan man säga. Mm. Det kan man ju. Ja. Varför, på... varför har de samma kontorsbyggnad? Då? Det är för att de inte känner Kan Det var. kan det vara. Och sen har vi som sagt på samtidigt med allt det här då så har vi den här rättegången mot över 320 personer alltså. Mm. Med misstänkta kopplingar till maffian. Ja. I Italien och det är kokain. Ja. Och den här går liksom ja. Är, ja vad det står. Ja men det är ju här ja. Nu ska vi se. Rättegången har pågått i tre år och många av de misstänkta har kopplingar till Italiens högsta samhällsskydd. Bland de finns politiker, advokater och en högt uppsatt polischef. Mm. Jaha. En Så förargligt är du. Ja. Konstigt. Mycket, mycket märkligt. Det har varit val i Argentina. Mm, det har det. Han var ju. Det... <laughs> Han är rolig den här. <laughs> ja. Vi får väl se. Och ja, det. det. Men det får vi, vi bra, göra. Ja det får vi göra. Mm. Men Donald Trump ja, jag... han uppmanar till Making Argentina great ja, again. Men... Ja. Måga i Sydamerika också. Ja. Mm. ja det, det blir nog bra det tror jag faktiskt. Ja det ser speciellt ut alltså. Det mm, ja, Sen har han är lite skumma, vad jag förstod så vill han lägga ner deras egen valuta och införa dollar istället. Men... Ja, och ta bort centralbanken vill han också. Ja, exakt. Ja, som vi, dollar, som vi just man... pratade om här. Mm. Du, finns det någon så att säga, företagsgrupp eller företagsintressegruppering som dominerar i Argentina på något vis, som du uppfattar saken? Ja det gäller faktiskt hela Sydamerika. Det ser ut som en jävla Investor-filial. Hela, ja. hela den halv... Ja, Så är det. Ja, det är, det är de... bara googla. Ja. Ta, ta vilket jävla namn som helst i Sydamerika. Och så skriver du Ericsson eller ABB eller Atlas Copco efter. De är det. De har varit där Ja eller alla andra företagen inom ramen för samma sfär. Så, så ja. Jag ja. Jag vet inte. Det, det, det är kontinent. ju en hel kontinent alltså. Ja, visst, absolut. Ja. Och vi har haft ja, gamla handelsförbindelser med hela Sydamerika. Ja. Och grejer. Ja, ja. Så. Ja. ja, det verkar ju väldigt speciellt alltså. Och svenska storsjukhus blöder miljarder. Ja, ja, ja. ja, Sveriges största sjukhus går med stora ekonomiska underskott, 23, och tvingas i tuffa besvär. Det är svårt för sjukvården att få ihop ekonomin framåt, säger Annika Wallen skogschefsekonom på eh, Sveriges kommuner och regioner, där SKR betyder det. Mm. Då undrar jag, eh, är det prislappen på varje vårdplats som har blivit så dramatiskt dyr? Alltså, har, har den liksom eh, Går den prisutvecklingen i, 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 i linje med, med de här underskotten, hur de har ökat? Är det det, det på? Eller är det så att man numera har en administrativ kostym? För, för i, i själva vården så skriker man ju efter personal. Det verkar liksom inte gå så bra att vårda med pengar. Nej men så kan äh, jag... äh. Samtidigt är det omöjligt att vårda utan pengar för då går inte att driva. Så har vi byggt systemet. Jo men, men, men någonstans är det, vad i syftet med det? Det är nog vård i alla fall. Ja, och, mm. och, och, och då måste mm. man ju så att säga sätta den, det kanske man inte ska ha så mycket administration och kanske man ska ha en annan uppföljning, kanske en plattare organisation. Jag, mm. jag, jag, är, ingen, jag är ingen expert på det även om jag har viss insyn i vårdsvängen sådär alltså. Men, men det här verkar konstigt alltså. Mm. På hela taget. Ja vä vä Väldigt uddligt alltså. Sen, sen har vi ju en, en kommentar, första kommentaren. Jag slutar ge gratis vård till hela världen, det är en bra början. Ja. Men försvinner skuldmättarna då? Alltså jag säljer inte vård, visst, far Men man kan få säga så här. Hade vi inte haft det ekonomiska systemet vi har så hade vi nog kunnat ha gratis vård i hela världen. Men... Ja men det kan man väl säga. Mm, kan man. Det var bra om folk förstod det, Släppte slapp de skriva så korkade kommentarer. Jag menar att äh, den sammanlagda summan för globala bankvinster mm. inte skulle räcka till en och annan vårdplats, det jag svårt att tro. Ja oh, samma här faktiskt. Ja. Samma här. Men banker är ju viktigare som fransk. Ja ja, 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 ja. Alla vet ju ja, pengar. Ja. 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 Och det är bostads... Eller byggsektorn uppgivet total byggkrasch. Ja. ja. Konstigt att vi inte kan bara bygga fler och fler bostäder och sälja de där dyrare och dyrare till varandra. Det är konstigt. konstigt jättekonstigt faktiskt. Att inte hela världen man kan leva på det att sälja bostäder till varandra. Oh. Egentligen skulle alla ha haft två, en av bodde och en de kunde dela med hela tiden. Så... Ja, eller hur. Så... Ja, men så kunde det ja. vara. Och, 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 och som sagt, tänk vad konstigt egentligen det här med Petra Lund, alltså president för så var i Sveriges nästa rikspolischef alltså. Mm. Och en av hennes centrala uppgifter är att trycka tillbaka den grova kriminaliteten med justitieminister Gunnar Strömmer. Beslutet landade i ett ja men det var svårt. Jag är anlägen, angelägen om att få bidra och göra Sverige bättre och invånarna mer trygga, ska det väl så kanske? Ja. Mm. Och jag, jag får säga för första gången i mitt liv nästan mer eller mindre så ja, känner jag lite att men jag kan nog tro på att hon faktiskt är ärlig när hon säger så. Ja. Att det är ja, en statstjänsteman. Som, ja. Jag har liksom, ja, ja. jag har inte varit mycket för statstjänstemän förut. Ja, hon känner ju i alla fall eh, till eh, vem Robert O'Brien är alltså. Jo. Petra Lund ja. ja. För det, var, he, det var henne som Robert O'Brien hade korrespondens och kontakt med. Här. Ja. Ja, ja, och Petra mm. Lund vet definitivt vad abolitionsrätten är eftersom det var någonting som Robert O'Brien tog upp. Mm. Att man kunde använda sig av. Och, det känns lite grann som att han var ute för att lufta det lite grann. L något. Äh. Hänga ut på vädring typ. Ja, äh, lite så. Va? Mm. <här> för allmän åsyn. Ja. Sen är det en fördröjning tidsmässigt. Det tar några år innan det. Men nu kommer det. Ja, precis alltså. Kommer det mer allmänt. Mm. Och i USA så är det väl inte så mycket som eh, pekar annat än sydvart för underlivsborslinet alltså alla. Det är precis som du ska vara. Ja, alla inser att han är kriminell alltså och har 20 skalbolag och gjort affärsuppgörelser med utländska makter och ljög om Hunter Bidens laptop och, ja, och sa att det var rysk desinformation och så vidare. Och... Mm. Alla kan liksom se hur illa det här är. Det är Ungefär som i Sverige skulle man kunna säga när det här med kulenstjärna dyker upp. Nu sitter det ihop med Jonas Falk. Det är den narkotikasmugglingen. Den rättegången för göras om därför åklagarna i Sverige hade riggat hela rättegången och, och så vidare. Det där var nog ett spel det också skulle jag säga. Så kan det vara för... för att nysta ur var det fanns fler, ja ska vi säga samarbetspartner kan man väl säga uttryckningsoperation. Ja, det kan vara lite sådär kanske. Mm. Men det ja, ändå, alltså media ger ju inte upp. För alldeles under den här skärmdumpen då har postat där då det står om de, nytt vattenrekord för Biden. Ja. Där är det reklam, eller ja, en länk till en till en annan från NBC News. Ligger efter Trump i mätningen med siffrorna inom felmarginalen. <laughs> ja, oh, vad ska man säga? Ja och eh, det kommer ju fram att Obama sitter i hissen tillsammans med Biden då naturligtvis. Och, ja, hela, hela världen ser det här och det enda som står till buds nu det är konflikter alltså eller döljer det är döljare här bakom någon form av händelse. Typ oh, bråk och Ja döda det liksom, före detta ja. presidenters fruar och, och så vidare. Och så vidare ja, men, Man vet ju ja, inte riktigt där Mm. Ja. Och all förstörelse de kan ställa till kommer de naturligtvis att ställa till då. För att få bort eh, ja, ljuset från verkligheten från sig själva. Och man, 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 i det här då ska man väl säga så här. Nu har man ju släppt på filmerna från Kapitolium den 6 januari. Det våldsamma upploppet. Ja. ja. Mm. Och det visar sig mycket guy... riktigt att det var den djupa staten som hade, det var inga Maggagubbar och grejer utan det var dessutom FBI-anställda ställde alla möjliga. Ja. Det fanns säkert någon Trump-supporter också så här, men det var en jävla massa myndighetspersoner ja. där, där utklädda röda kapsar. Ja. <laughs> det är helt uppenbart. Ja. Ja, FBI-chefen är Ray och han har ju fått frågan där, alltså, han tycker frågan hur många hade ni där? Jag vet inte. Ja. ja. Nej, men då hade ju några i alla fall. Ja, alltså inte noll. Nej. Och som sagt varför var man så noga med att få det här se ut som att det var Trump som hade gjort det? Jo för man hade fuskat i valet och det mm. måste ju täckas över genom att få dit Trump för att försöka skapa en, ja, Ja, ja. Revolution eller under, revolt alltså. ja. Det är ingen nytt under solen. De försöker alltid projicera ut det ja. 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 de gör själva. Givetvis. De, det de är inte ens som att de skulle ha några direkta val. Det är vad de är tvungna att göra om de ska fortsätta som de alltid Ja. Ja och de sa ju då när de var klara med den här den odemokratiska kommittén då att alla videos hade förstört då. Det verkar ju jättekonstigt att de var förstörda om man, om man skulle liksom, eh, ja, åtala, eller väcka talan i alla fall mot Donald Trump i den här saken. Då måste man ju ha dem kvar såklart, men jag vet inte. Det är ju en optik som inte går att facka. Det svenska jag borde förstå ja. jävla jävla ja. att det är. Allt är en stor bluff med andra ord. Ja, ja det är inte mm. så mycket att säga om. Så är det ju bara. ett, ett skådespel. Ja. Och jag vet inte liksom eh, vad man ska säga om det här med Miss Universum som är nu man för andra året i rad. Alltså, alltså var det man som vann i år igen? Ja. <laughs> Okej, okay. ja, vi vill inte säga något om det. Ja, ja, jag vet inte. Alltså. Ja. Är, en sak kan jag säga, alltså, det är alla, alla brudar, alla tjejer. Som inte opponerar sig mot detta. Ja faktiskt. Vad fan är det för fel på er? Jag vet inte. Ja, nej, jag heller, inte mm. Och ingen bryr sig väl egentligen om underlivsporslinet längre? Överhuvudtaget. Han, han, han har nollat ner sig själv till ingenting liksom genom ja, sitt ja, beteende. Ja. Här. Mm. Ja. Det är helt makalöst. Det. det är nästan som man kan tro att det är ett stort Ja. Ja, faktiskt. faktiskt. är mycket speciellt alltså. Och, och mitt i det här på något konstigt vis befinner sig alltid de här svenska företagen. Inte minst då Ericsson naturligtvis. Ja. Nej. Jag menar inte ens Miss Universum-tävlingar genomförs utan Telekominfrastrukturen. Det är ja. helt säkert. Jag är helt säkert. Ja, helt säkert. Ja. Mm. Konstigt alltså. Ja. Men och Elon Musk då. Mask han jag ska lämna in en stämning idag va? Ja, visst. Ja. Det, det är ju antisemitism och grejer. Och, mm. och... och media matters det är ju Orsaurus, alltså? alltså. Ja. Ja. IBM, Paramount, Apple och Disney, Warner Bros och Liongate och så vidare. Ja. Man kan säga att det knyts ihop tycker jag. Mm. Undrar hur man kan tvinga in dem i det där? De finns på Den nätet, vet. en ledtråd. <laughs> en liten hint, så en, bara. En, en blyg sådan, ja precis. Ah, ah. Så är det. Mm. Ja, ja. Det är... Men sen på tal om Musk där och hans Twitter. Uh -huh. Tackar Karlsson har tydligen lagt ut 40 episoder helt nu, nu då på, på Twitter. Uh -huh. Och han har 2,1 miljarder uh -huh. reaktioner på dem. Uh -huh. Få stopp på det då, Djupa Staten, om du kan. Ja, Och det, det finns så. fortfarande människor som argumenterar för att Elon Musk står på Djupa Statens sida. Mm, ja. Kör på mm. <laughs> Ja, som sagt, det är speciellt alltså. Ja. Men vem vet, Karlsson Som kanske också står på Djupa Statens sida. Ja. Mm. ja. Och det här är mycket som är teater och mycket som kommer tillbaka, mycket som går igen. Det är lite speciellt på så vis nu. Faktiskt. Är du kvar eller? Frös bilden på dig? Jaha. Eh, Conny blev stillbild här alltså. Jag vet inte vad som hände. Han... Brös bara. Han kanske fick kramp. Eh, ja, ja, det är som det är med den saken nu. Och eh, ja, det här med situationen i USA som kommer att slå in här i landet. Det är någonting som, ja, det går inte som att göra så mycket. Det har aldrig gått att göra så mycket åt det här, utan det är bara som det är helt enkelt. Och vi får se tiden an. Det kommer att bli en mycket, mycket, mycket speciell tid framgent. Det kommer att bli någonting som vi aldrig upplevt. Och det är rätt så fantastiskt faktiskt att få vara med om det här. I det här skedet i människans historia. Det måste jag säga att jag tycker det är helt otroligt alltså. Och Donald Trump säger att så fort han är vald till president och ännu inte ens installerad kommer han skriva under några dokument som ska ge USA nya möjligheter och det i sin tur eh, säger väl kanske någonting om hur eh, läget är idag kanske. Det är ju en hint liksom. Den säger väl att, ja vad ska jag säga, han kanske har någonting med Ja, befälsordningen att göra ändå då, då kanske. Sådär. Ja. Men det behöver ju inte göras mer tidigt än så. Och Biden har ju ja, problem med siffrorna i det här med Gaza kriget och ja. Dagens ungdomar är inte lika imponerade av det här med och annat. när De märker att det har ljugit som in i helvete med saker. så varför skulle de inte ha ljugit om det där också på något sätt? Konstigt alltså. Konstigt. Ja, man vet ju inte riktigt. Och Rumänien är väl inte så där överdrivet förtjusta i Ukraina heller. kanske. Det är väl så. De är inte så där jätteförtjusta. Det verkar bli en splittring i Östeuropa på något vis. Undrar om det är planlagt? Kan någon ha tänkt till? Kan det vara meningen rent utav? Man vet ju inte riktigt. Eller kanske gör man det om man tänker efter. Det är ju liksom det som är frågan. Vad är det här för någonting vi står inför? Vad är det för någonting som sker? Egentligen ens? Ja, oh, speciellt alltså. Och, och det här med, med 2,1 miljoner reaktioner på Tucker Carlsons videos. Eller 2,1 miljarder alltså. Det är ju rätt mycket alltså. Det är rätt mycket det. Ja, faktiskt. Ja, och, och den här historien om Sverige. Det verkar vara dags att ta tag i hur vi ser på oss själva. och så vidare. Den svenska självbilden. Inte minst på individnivå. Ja. Speciellt, speciellt. Ja, och Donald Trump har varit i Iowa. Eller Texas har han varit. The Lone Star State. Mm. Vad blir det av allt det här då? Jag vet inte. Och Expressen skriver att svensk teknik kopplas till den nya domedagsbomben. Jag vet inte, det är en bärare vi snackar om där? Ja, det är det. Jag behöver väl inte säga att jag också är bekyld i den här kylan. Ja sann i alla lägen alltså så är svensk teknik inblandad. Konstigt. Verkar som hela världen har tröttnat på oss och de där fasonerna. Lägger oss i. Hela tiden. Ja. Och det här med religion. Det verkar ju som att religionen har varit ett verktyg för att styra och kontrollera människor rakt av hela tiden, i en eller annan utsträckning och omfattning. Kan det vara så dumt? Det verkar nästan så. Fantastiskt alltså. Ja. Otroligt märkligt eller inte alls alltså. Ja, och eh, Jenna Ellis då, för detta, advokat till. Nu kommer Conny tillbaka. Så. Det här kommer jag tillbaka. Ja, Han ja, bara ett av Jaha. Han bara Ja, Jag väntar inte på dig. Så det var... Nej, det gjorde du helt rätt i. <laughs> ja och jag kommer ner till gärna ellis och anklagelser om förräderi alltså. Kör vidare. Ja. Och, ja, vad ska vi säga. Det kommer ju komma fram mer och mer och mer och mer och mer. Och precis som vi har sagt från början att det skulle göra då så... Nu, nu blir det ju väldigt, väldigt tydligt här alltså. Och det är meningen. Det är det som är optiken alltså. Det ska bli väldigt tydligt. Det går liksom inte att värja sig. Antingen är det folkbildningsprojektet så alltså är det inte det. Exakt alltså. Mm. Ja. Så är det. Mm. Så det är speciellt ja och skuldbördan springer iväg nya problem säger Ray Daley alltså och eh, ja. Det kom som en total chock för det här kan jag tänka. Ja, att är... ja. och USAs skuldberg växer snabbt och det kan leda till Det Kan det vara så ja. att det växer eh, ex, ja, exponentiellt då den här växer? Kan det vara så? Ja. ja det kan ju vara så. Det kan vara så. Det behöver inte vara så det kan vara så. Jo det behöver vara så. Ja mm. visst. Och det är visst 58 dagar kvar till hundarna ska hoppa i löven då. Är det, är det frågan om de ska, är det någon som ska gömma sig eller ska lövhögen bli som alla lövhögar som barn hoppar i, tämligen platta? Mm. Ja får vi vi ja, det får vi se. Ja. Och och, eh, dagens Nyheter där igår, Gislan gisslan kan släppas under fem dygns paus. Och de lanserar begreppet stridspaus mm. och, och, och man bara dör. Förra gången begreppet stridspaus eh, existerade i något som helst större sammanhang så, så gällde det Lasse Åbergs repmånad. Det kanske är en fingervisning om vad det här är för någonting. För läser, yeah. man, läs, läser, läser, man, läser man texten i eh, artikeln där så ser man väl kanske att det här är väl ändå lite fluffigt. Ja. Det här är inte hugget i sten. Alltså, så att säga. Det verkar ju som alla artiklar nu är gjorda för att folk ska fan börja tänka och ifrågasätta. Men sen är det en bra konvention här, så det är en överordnad Nordberg här, väga ord. Här. Paus, intention om att återuppta. Upphöra, intention om att avsluta. Ja. Och de här det vanliga ordet som borde vara på är det väldigt... Ja. ja. Mm. Men nej, det är paus. Ja, sen ska vi är, fortsätta alltså, slåss. In... Ja, tydligen. Mm. Och i och för sig, är vila avslutas ju någon gång också. Så där. Men det är ändå, ja det är skillnad. Orden ja, men, men man, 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 så, så, så håller man på med sådana där ord i, i de här sammanhangen så är det väl nästan en förutsättning att man håller sig till stadfästa begrepp. Man kan liksom inte säga, kalla, eh, alltså indirekt eld i olika omfattning och insatser för mer än vad det just kallas för i militära termer. Då får man finna man sig i att hålla sig till den typen av begrepp som finns, i alla fall i mö, möjligast förekommande mån så kommer vi ju ingen förstå någonting liksom. Det... Ja sådär. Ja, man kan väl säga, det ger ju intrycket utav om man inte gör så så ger det intrycket att ingen ska förstå något. Man ja. försöker trolla bort det på något sätt. Ja fast, du... med orden ja, och ja, fast det så vet jag, jag inte men, om... ja, ja. Nej men nu, nu som jag sa innan det här är ett folkbildningsproblem. Du kan ju inte ha, du, du kan kan inte ha liksom en Ja vi är en socialpsykologisk militärstat Vi har det i våra traditioner. Vi har haft indelningsverk och vi har liksom ja, äh, säteri, ser... säteri-friordningen från 1623 till exempel. Vi har de här mönstringarna på Årsta Gärda alltså vid Årsta slott, innanför äh, Mysingen och Älvsnamsbassängen där Gustav II Adolf samlade flottan och innan man Oh, seglade iväg för att begå sjöröveri i alla fall. Mm. Ja. Och idag har vi särskiljande lagstiftning för lika behandling. Ja, precis. Mm. Och redan på Gustaf stid tid så skyddades ju kungahuset på de mest märkliga mm, sätt ja. för att inte färgen på kulissen skulle flagna totalt. Alltså. Så frågan blir naturligtvis om begreppen abolition ab ab absolut sekretess har tillämpats och om dessa kan missbrukas. Vi kan ju säga så här, hur tror du det var på Gustaf femte tid? Med abolition och så? Ja. Det var lättare för dem att använda det då än det är nu. Definitivt absolut men tror du det förekom eller förekom inte? Nej, nej, nej. nej absolut nej, nej. inte, okej. Okay. Ja, det jag... var ju en sån grej de hade tillgång till men aldrig använde. Ja, ja precis. Ja. Och... Eh... Ja, det här med, med, med kungahuset och skambeläggningen i ren rökrutejustis ja. alltså. Det är det det Pissa, jag, vet, jag vet det, ja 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 men det är ju inte det som är det här, är inte frågan om nej. att säga att det liksom... Det måste skapa en tanke liksom ja. i det här så, vi, det, så man får ta den liksom det pedagogiska mm. Otyget och, och men, ta tag i det också. Ja, man kan väl säga så att om inte den här artikeln väcker tankar i på folk så vet jag inte riktigt. Nej men alltså det är jättekonstigt alltså. Så så sätter är det ju ingen Nej men, men jag tror att man ska kanske försöka tänka sig lite grann i det här med abolition, absolut sekretess eller om man nu det här gamla begreppet med tystnadsplikt till exempel. och Vem är det som har den här rätten? När bytte man det här? Varför bytte man det här? Varför tog Robert O'Brien upp det här? för handlar det om det svenska rättssystemet? Har kungahuset ett ett finger med någonstans eller tvingade igenom kanske. Varför, varför åkte kronprinsessan och träffade Hariri till exempel? Det är en familj som förser Muslimska brödraskapet, alltså sunni extremism med vapen. Var det, varför träffar hon honom för till exempel? Alltså, det finns ju ett otal, alltså Ja, ja visst är det så, problemet med den här artikeln är att det nämns ingenting och sånt överhuvudtaget. Också. Nej men det är inte problemet, det är det som är, är det nej, bra men, med den här artikeln. Nej men om folk inte ens känner till den här. Nej relater. men det går inte, det får man väcka med andra artiklar. Nej jag tycker perspektivet på den här blir ju helt enkelt att det, det här ser ut att vara bäddat för som jag sa innan, drottning Silvia har alltså hållit en hög profil när det gäller människohandel. Det ja. verkar som att de skyddat en sån. Ja. Och hela den här artikeln säger bara att liksom, det är ju bara och liksom bara... <laughs> Jo men alltså och, och det må ju vara så att det går ut på att så svadda förtroendet eller sympatierna för kungahuset. Så så är det absolut alltså också. Det, mm. Men, men och varför? Det måste ju komma ett motiv någonstans också. Och ett mm. av motiven kan ju vara då till exempel det här med Karl Gerhards roll som tog sig i, i fe, Femina mm. häromdagen då. Ja och, och, och kopplingen mellan Karl och, och det finns ju i texterna till och med. Så, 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 hur, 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 hur visste han det här? Liksom? Vad var rättsrötaffärerna för någonting? Mm. Det är ju liksom, det är ju intimt sammanknippat och är det egentligen ens så att Gustav V fick några barn? Det ska vi inte vara helt säkra på. Nej. Karl hade ju så här barn så han gjorde nog. ändå. Ja, jo, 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 jo men men vi jag inte vara helt säker på att han... Men jag bara, det är ju en lätt fråga att besvara. Nä. Men han krönte sig aldrig. Va? Han krönte sig aldrig. Vekurra? Nej. Det visste jag inte. Nej. Kolla på den länken jag la på, la på den här. Så får du se. Sen kommer kommentar? Ja, det står på kungahusets sida. Ja, inte på den här artikeln utan den ja. tidigare alltså. Ah, okay. mm. Ja Jag har inte riktigt hunnit med alla kommentarer och så. Och fan det här är ingen ordning om aldrig... mm, att han aldrig blir Varför gjorde han inte det tro? Det är det du. <laughs> ah. ja, då går det inte att schabbla med blodslinjerna tror jag. Då kan det nog bli straffbart på något vis. Mm. Mm. Ah. Ja eller hur. Ja, lite speciellt får jag nog säga. Ja. Uh. Och uh. ja, som sagt. Uh. Ja, det är ju det fint med alla de här uh, italienska påvefamiljer och adelsfamiljer och kungahus och jordens maktstruktur. Alltså det där tycker jag jag blir så jävla trött på egentligen nu. Jag trodde vi hade kommit förbi det där. Faktiskt. Är det någon som på allvar tror att eh, Rothschild har jättemycket att hämta mot... Eh, ja, det... ja, tyvärr finns det människor som fortfarande tror det. Ja, men det är det som är så som jag, är så... jag, jag håller med dig fullständigt, men tyvärr, nej, det finns människor som fortfarande tror det. Ja. Det är fan helt måkiga, mm. just det. Ja, jag fattar inte varför man då är inom det här gänget för egennyttig verksamhet och då vill man ju tjäna på mest själv och då gör man ju det genom att ta livet av sina konkurrenter. alltså Må med vara släkt eller inte, det spelar ingen roll. nej, mm. äh, Men varför har man inte bara, varför har inte någon bara låtit lönnmörda resten? De får vara kvar för att... Vad? frågat inte mig! Nej, jag vet inte heller. nej alltså. mm. Nej men man blir lite trött när man läser kommentarer som de nämner Bernadotte och Wallenbergarna som ja, svarar ja, ja. mot Black Nobility högre upp i hierarkin. Ja. Ja. ja Ska vi åtala dem då för det eller ska, eller ska de åtalas för Black Nobility-deltagande eller vad? Och vad är en Black nobility utan telekominfrastruktur och ja. kraftproduktion? Och är naturresursflöden. Ja. Det är ja. ingen Black nobility som de svarar upp till en högre upp i hierarkin. Ja, visst. Äh. Ja. ja. Nej, det är, är helt, helt, helt Ja, Hur fan man lyckas få ihop det i skallen, det är ja. svårt att förstå. Alltså. Jag man kan tro på det själv. Ukrainas riksåklagare kan bevisa 109 000 krigsbrott dock inte uttryckt vem som har begått dem skulle man kunna sammanfatta det som. Alltså. Mm. Det kan vara en snabb sammanfattning. Bra. Ja faktiskt. Alltså. Och, och skandalkvinnans ord om Madeleines festkväll i USA i måndags alltså. Det är ju som någon skrev här, Jag Viveka Rosenqvist Lidström. Är svensk dom så här på hugget så överväger jag en prenumeration. Ja, det kan man väl säga. Ja. Det, var ju, det verkar ja. ju som att kungahuset har en roll att spela här på slutet. Det verkar som att de känner folk ja. ja. Det verkar som att kungahuset ja. använts i olika sammanhang med olika syften. Låt, låt det så bli använt. Ja. För helt utan egen skull, det är de inte. Nej, det är nej. de inte. Faktiskt. Det ska man vara jävligt klok för. Oss. Ja. Ja, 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 ja. Och sen kommer det här med Peter Rätts upp. Ja. ja. Det var ju konstigt alltså. Mm. Och tänk att det kommer upp så, eh, Samtidigt som vi får lä läsa om eh, polisens arbetssituation som ju inte var så, så bra. Nej. Nej, så kommer det upp. Och Peter Rätts ja det var ju Dick Sundvall som gjorde den här eh, boken och hanterade den där. Mm. Mm. Fast det var egentligen en spegel av den verksamhet som pågick inom ramen för kriminalunderrättelsetjänsten på den tiden. Och jag hade ett par sådana där också anställda. Och det gick, gick så långt så att någon av dem försökte faktiskt sälja illegala vapen, Max Åström där. Ah, då förstod jag att det här hade blivit något annat än vad det hade varit tidigare. Uh. Ah, sådär ja. Ah, det var jättekonstigt. Men det kanske berodde på, visste inte polisen att eh, Max Åström eh, jobbar åt mig kanske? <laughs> det är inte lätt att veta vad andra vet men <laughs> det verkar föga det. Var inte det. Jag hade ju haft samarbete med, med kriminalunderställningen i många år. så alltså, Jag har till och med mm. dokumenterat bevis hur duktig jag är på allting. Sådär, och... mm. det var inte I de sammanhangen. Mm. Mm. De sammanhang <laughs> Men det gick inte så bra efter det där. Alltså, det spårade ju ur där på 90-talet. Alltså. Mm. Eller på 2000-talet där i början. Men mm. ja, Det var lite konstigt. Ja det mm. var nog en upplevelse att befinna sig kanske, någon... mitt i... kanske Petra Lund har någonting att ta tag i där. Ja. Man vet inte, ja. det här? Möjligt. De kanske ja. behöver ledarskapsutveckling på Polisen, man vet ju inte. Det är ju bra att de har fått det Ja, de har i alla fall fått en chef och så hon får väl ta och skaffa sig en ledarskapsutvecklare antar jag. Så det är den vanliga tågen. Så, så, så har jag uppfattat att det är. Alltså. Mm. Ja. Ja. ja, det löser sig nog faktiskt. Jag känner mig finns ju det, det, det finns där. ju folk som har inte ägnar sig åt annat än sånt liksom. Så. Mm. Ja, och han är där, ja han som står bakom ryggen för mig där alltså. Polisforskaren där. Mm. Ja, Stefan Holgersson. Han kanske känner någon mm. annars. Så. Inte helt omöjligt det heller. Nej men det blir bra det här till slut. Men det är en bit kor och traska. Mm. Ja. Ja som sagt. Ankara tänker bryta förbindelserna med Israel alltså. Mm. Och, och, äh, det, det skruvas åt det där. Ja. Det skruvas åt, det är väl den gemensamma nämnaren mm. nu tycker jag, överallt. Det skruvas åt. Ja, faktiskt alltså. Och Karin vill gifta om så då förlorar hon 400 000 kronor. Ja anledningen till att man gifter sig är alltså att man vill ingå ett ekonomiskt engagemang alltså. Mm. Ja. Det jag kan är säga det. Ingen del är, jag är ju gift och sådär och det var inte min idé att vi skulle gifta oss, det kan ju säga. Men jag frågade min fru och hon propsade, så här, liksom, varför? Mm. På faktiskt. Jag tyckte hon kan göra den idag. Mm. Men anledningen till att jag inte tjafsar sådär, det, är för att hon vill. Hon är, det spelar inte mig någon roll så sett, men mm. det är ju också som så här att det blir mycket smidigare om man är gift och någon dör, och speciellt om du barn och sånt. men andra ord, det är en ren jävla affärstransaktion. Mm. Ja, inget annat. Oh, oh, det är väl inte mm. Och sen är det då matat med romantiska idéer och sånt, inte minst på tjejer då. De, oh, de skulle gifta sig, den generationen vi är ifrån. Mm. Det är så himla noga och viktigt att vara gift. Ja, och ska man skita i det där med relationen sen? Ja, det är, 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 är för inte det, lika det, viktigt. Nej, för det var också ett argument jag tog då när jag, jag, jag frågade. Så jag tror det är svårare för mig att och lämna förhållandet om, om man lagt ut bara för vi gifta. För det kan jag säga, men det är det inte. Så nej, det förstod hon Men hon ville bli gift ändå. Så var fint, då gifte vi oss. Men ja... Mm. Uh, jag tyckte det var konstigt då. Mm. Ja, det är lite konstigt faktiskt. Mm. Det kan man säga. Mm. Mm. Speciellt som hon inte vill vara religiös alltså. Ja. Mm. <skratt> <skratt> ja, ja. Den, den 72 Miss Universum alltså kom från Nicaragua. Ja. Namn, alltså. ja, det sägs ju så i alla fall. Mm. Ja. Som sagt. Eh. Mm. Och ja, och vi har så mycket bevis på valfusk. Och eh, jag ser fram emot att eh, introducera de här i mina rättegångar, tycker Donald Trump. Ja, vi kan väl förstå låt se om mm. det går så långt. Mm. Ja det får vi se. Men om det går så långt så inte mig emot oss och så tv-sändning på det. Ja. Faktiskt. Det är, inte, det är inte bara han som ser fram emot att det ska upp i rätten det kan jag mm. säga. <laughs> Nej och eftersom han själv har uttryckt då att innan han har blivit insfuren som president så kommer han att skriva på ett antal Ja, nya lagar. Det innebär ju då per funktionsmässig definition att då har han Matt, befogen jo. befogenhet ja, att, att göra det och det är väl liksom inte så mycket exakt. kvar att prata om då alltså. Nej antingen har han äh. det ja. så han ja. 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 Och får man vara riktigt jönsig för att inte begripa det. Ja då kan man säga då måste man förstå att det här är ett folkbildningsprojekt och så måste man se till att det här folkbildningsprojektet går i land genom att hjälpa till och utgöra den förändring som man faktiskt vill se i sin omvärld. I alla ja. fall om man vill minska lidandet både för mm. sig själv och alla andra då mm. måste man det annars så måste man inte. Ja. Och Liberalerna har haft landsmöte och de tycker att EU ska öppna dörren för Ukraina. Och, och, och jag vet inte om man ska kommentera det eller inte. Det nästan... ja, de fortsätter gräva sin egen grov. Vad ja. ska vi med de här jävla partistrukturerna till? Ja. Och de gör det bara tydligare och tydligare. Den kom ja. Den kom igen. Precis alltså. Och Joe Biden kallar Xi Jinping för diktatorn. Men det vet jag inte. Det var, var vi inne på redan förra gången. Det är blinkens stora förhöjelse. Ja, precis alltså. Ja. Ja. Ja, det är liksom... och, sen, ja, och sen har vi nu då SV, det Svenska Dagbladet, ja. Om Elon Musk här, som fördöms för främjande av antisemitism. Nu ska den här jävla kunissen ner, det ska bli gott och ja. Nu ska det där upp och tittas på, fan de där orden. Ja. Och nämnde männen i Sundsvalls tingsrätt ljög för den tillreste domaren när han frågade ja. om, om möjligt jäv. Vilka ja. fulingar ja. får man göra så här? Nej det lär man inte få göra men, men, men det, det var väl kanske själva syftet att få dem att ljuga om det där. Så kan det ha varit. Ja. Mm. Det är som liksom ett Sassman-fönster där. Mm. Det finns ingen på tingsrätten som... Det är mer sig... sassma <laughs> en Sassman-dörr. Ja, ja, precis en husida kanske. Ja var till och med, eller gammelgården. Ja. Ja. Det är ju otroligt alltså vad de får till det i Sundsvall hela tiden. Det är en otrolig måndag det här faktiskt. Ja mm. och, och, och sen vi, det här med, med rättsrötaffärerna kan kanske då möjligtvis Karl ha känt till någonting av det här för eh, Femina går alltså ut och Karl Gerhard tog med sig hemligheten i graven, att han var homosexuell. Alltså. Mm. Och det här rättsrötaffärerna handlar ju om det här då. då. Mm. Och, och där gick det så långt som man köpte upp hela upplagan av Oh. En bok där och förvara den, den i källaren på polishuset helt enkelt. För säkerhets skulle. Ja. På Bergsgatan, oh, vad fint. Och sen som man ju, på den här tiden så är ju homosexualitet alltså olagligt. Ja. Alltså. Oh. Det är därför det är då oh. att smusslas oh. men, ja, men det är ju så sjukt nu, det är inte olagligt längre. Så fan ska smusslas. Men jag har otroligt svårt liksom att... Hur länge ska man dra ut på det här och hur ska det ens vara möjligt? Alltså när DNC hade ju då Eh, eh, införde en fantastiskt smart regel då att det, det konventet nominerar, det går inte att bryta på det. Det konventet har nominerat någon så är det nominerat och sen är det inget mer med det. Liksom. Mm. Ja och, och får man då den här Gavin Newsom då eller vad han heter, och, och, och ställa upp på det där. Ja, och sen hoppar han av precis efter, då har de ingen alls. Nej, nej. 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 Nej, de fick inte in nej. Nej, det. Nej, han då är inte nominerad av konventet. Nej, exakt. exakt. Nej. Ja, mm. hm. oh, det var ju lite dumt gjort. Då kan man ju säga så här i förlängning på det. Kanske de ska låta... Men det vet nog Demokraterna, tror jag. inte det? Det här, som alltså, de känner till att de har infört den här regeln, det tror jag. Ja, ah, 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 självklart. Det, själv. det, det, det får vi utgå ifrån. Och då kan man ju säga så här, men nu har de kommit i lite olycklig sitt där med... Ja, vi har in, de har ju ingen direkt som de kan stå på. Hur fan skulle man få in... Hur fan skulle man få in Michelle Obama? Nej, de måste nog ändra på reglerna där alltså. Mm. Så, det vill säga de måste kunna ta in en utifrån som inte är Nominerad av Demokratiska partiet på något vis alltså. Det måste till någon regeländring. Ja, det... ja det kan jag tänka mig. Det hade varit optiskt och fint om de bara ändrar reglerna när det inte passar. Ja. ja fast kanske skulle väl det kunna fylla till syfte då? Tänk om de tänker så här då att Donald Trump kanske inte är så förtjust i Republikanerna. Det är alldeles för många Rhinos. Mm. Och de han får med sig får han ju med ändå. Liksom. Mm. Mm, de lämnar ju bara Republikanerna då. Man kan säga så här, det luk luktar lite... Någon tänker sänka... Hela mm. ja just det. Så ja, det. men Det håller vi varit inne på några gånger också att det måste gå dit. Det. Mm. Och visst. Men då låter man naturligtvis Ja Demokraterna hänger upp det på alltihop. Ja det är ju smidigast. Mm. Man... Jag tror fan kan man ordna det så så jag tror fan ja. ja. Ja ja absolut. Ingen kan klaga. Faktiskt alltså. Och den här Mike Jonsson har alltså släppt de första delen av januari, 6 januari övervakningskamera filmerna. Ja First Batch. Ja. Ja. Och, ja det är mindre våld på dem än man kan tro. Jag ska inte komma och sitta här och säga att jag har kollat igenom alla de där, För det är en jävla massa och de är 15 timmar långa. Ja, ja. Ja. Man, ja. man kan ja. väl säga att så, så hade det varit en himla massa våld på de filmerna så hade vi vetat. Ja. Jag tror att analysen är redan klar på dem. Så det är så. Ja. Det är. Sen ja. Och Wolfgang Hansson har påstått att Putins dagliga mål är att skapa oreda och kaos och nu vet inte jag... Eh, om, det här är ju liksom en rena skämtartikeln i alla sammanhang alltså. Wolf har inte skrivit mycket annat än mm. skämtartiklar egentligen. Ja. Han kommer inte hamna på rätt sida det, det har jag också svårt att tro eller möjligtvis så är han ju där redan. Men, ja. men eh, amerikansk den andra november har lagen HR 5404, Countering Chinese Espionage Act, föreslagen av amerikanska kongressledamoten Scott Fitzgerald, Så antogs av den amerikanska rättskommittén med en röst 24-0. En ny amerikansk lag återkallar kinesiska patent och 20 000 Huawei-patent kan bli ogiltiga. USA har avsikt att ta äganderätten till Huaweis patent, debitera användare och behålla intäkterna. Ja, då skriver man då upp en stöld då från... Eh, tyckte de var kritiken mot det där, vilket det naturligtvis inte är. Utan det, vad det handlar här det här om? Ser, det. Ser ut, det ser ut att vara ett prejudikat tycker jag. För vi ja, men, eller framtida åtgärder. Ja, <laughs> framtida användning i Kina skulle jag säga. <laughs> <laughs> ja, lite här och där helt mm. här, man, kan, man kan faktiskt säga så här. Alltså lite och Om man ska vara lite krass kan man säga så här att det handlar om att uniformera, alltså göra, ja, eller unifiering, alltså en världsstandard mm. i det här. Mm. USA snor allt kinesiskt. Kina och de andra länderna snor allt ericsonskt. Ja. Mm. Och sen kan man enkelt jämka ihop det här. Mm. Fast under andra styrspakar. Oh. Ja. Det är ju liksom inte så svårt kanske. Nej. Det... Nej. Bianca Ingrosso i storbok, Tilde de Paolo. Det här konstiga med familjen Wahlgren där hela tiden. Happy Ending. Tycker jag. Oh. Yeah. Ja. Jo, den här brorsan var ju med på swish, samma Swishlista som uh, Patrick. jag. Yeah. ja. Oh. Mm. Och syrran där håller uh, någon show här nu då, som heter... Oh. Oh. Ja. Då. Ja det är lite speciellt oh. måste jag man, säga. Man kan väl säga att alltså, hela det jävla oh, nöjesträsket, Vad hur samhällsutvecklande är det? det? Jag har inget mot underhållning och sånt där i hus och det men... Det är som vanligt, det får inte bli excesser. Mm. Och saker och ting. Nej. Mm. Ja, men det beror mer på mig än dem kanske men jag har aldrig hört de här människorna säga någonting jag tycker det är vettigt. Nej. Nej. men det är sagt så har jag inte lyssnat i mig på dem heller. Det är så mm. jag säga, men det går ju för att undvika dem. Och det jag hör, det är liksom, jag får absolut ingen som ja. jag har aldrig fått lust att lyssna på. Någon. Ja. Ja, jag vet inte det här med, med läckage från gasledningen Nord Stream 2 kan, ett och två, kan ja, gö då. göra att Sverige får stora böter alltså. Jävla otur. <laughs> ja, jävla otur! Ja jävla otur! Den tyckte jag var jävla rolig när jag såg den. <laughs> ja, ja, det kostar att ligga på taket. Oh. Och då man oh. Oh, oh, Donald Trump han, han håller på och sig över att det är så dåligt nu för tiden med, med Kina och så vidare. och här med Han hade överenskommelser med Xi Jinping och så vidare. Och det här med, med fentanylet. Det är mycket som kan bli rätt mycket bättre ganska snabbt. Och det är väl sånt som man kan tänka sig att han tänker skriva på. Han ja, tänkte ju till och med ha ett litet skrivbord i trappen på vägen upp till... Okej, okay, det, är det jag har jag hört. Ja, han ja. ja, jag, jag säger det alltså. Han sa att det har varit lite seger i helgen med så sjukt. Mm. Men... Så det är ju en enorm utveckling nu. Ja. Men ju absolut att det kan bli bättre. mycket. Det är ju bara att titta vad som hände i USA när, när Trump blev president. Blev det snabbt mycket bättre för den amerikanska befolkningen? Ja. Det blev svaret det. ja. ja. Mm. Och sen kom Biden. Blev det snabbt mycket sämre? för <laughs> Svar ja. Ja men det blev det. Mm. Är det är spännande nu. Ja, Verkligen. Jag klagar inte igen. Ja. Det är innehållsrikt. <laughs> ja. Ny vecka är igång. Mm. Och uh... Dagens mys till ända. Vi... Det digitala avbrott och allt. Ja, vi hörs, det gör inget, som du brukar gå på paus ändå sådär mellan varandra. Ja, så. ja, ja, Så det är lugnt. Jag passade faktiskt på då medans jag var och titta titta vad det är. Vi undrar vad som kom först, hönan eller ägget alltså. Ja. ja, bortsett från det kära vänner, ni ska ha det största och tack för allt ni gör i ja, det här. Absolut. Och vi återkommer då senast på onsdag vid nästa mm. tillfälle. Så och då får ni... är jag förhoppningsvis hemma igen. Ja, precis. Ja, och friskare. Mm. Ja, det hoppas jag också. Lite mindre stel i kroppen. Ja, då så. Då hörs vi senast på onsdag så får ni ha en väldigt trevlig måndagkväll. Absolut. Allsats. Och tack ska ni ha. Hej. Tja.